Då förklarar jag det här sammanträdet som finansutskottet har för öppnat. Och innan vi gör någonting annat ska alla vi ledamöter som är i lokalen fatta beslut om att övriga ledamöter kan delta på distans. Jag finner så i fallet. Då vill jag hälsa alla varmt välkomna till den här utfrågningen om penningpolitiken som tar sin utgångspunkt i den redogörelse för penningpolitiken 2020 som Riksbanken har lämnat. Det här kommer bli ett semidigitalt seminarium. Det betyder att vi har finansutskottets ledamöter delvis i lokalen men också på andra platser. Man kan vara i riksdagen eller hemma i sin valkrets. Det innebär också att direktionen, några av direktionen är här och några är på andra platser, så också opponenterna. Vi hoppas att allt ska fungera väl och flyta på. Men jag vill i alla fall hälsa alla varmt välkomna och jag ska börja med att presentera alla de som ska medverka vid den här utfrågningen. Här i salen har vi då riksbankschef Stefan Ingves framme vid podiet och bredvid honom sitter vice riksbankschef Martin Flodén. Övriga i direktionen deltar på länk och för att vi nu ska se att alla är med som det är tänkt så tänker jag bara presentera er och ni får helt enkelt säga några ord så vi vet att alla är med. Vi har första vice riksbankschef Cecilia Skingsley med. Stämmer det? Ja, hej allihopa. Så där ja. Ja, här är jag. Toppen. Vi har också Per Jansson med oss. God morgon allihopa. Jag är här. Du är också välkommen. Och så har vi Henry Olsson med oss på länk. God morgon alla. Du kan få lägga till något. Nu ser vi dig också. Ja. Och sen har vi Anna Breman med oss. God morgon allihopa. Varmt välkomna ska ni vara alla. Tack. Så har vi två opponenter som ska ge sin syn på den här redogörelsen. Det är professor Hilde C. Björnland som är från den norska Handelshögskolan. Är Hilde med oss nu? Hej, hej. Jag är här. Hyggelig att vara i Stockholm visuellt. Distansen har blivit lite kortare mellan våra huvudstäder. Och sen har vi finanspolitiska rådets kanslichef Göran Hjelm med oss på länk. Ja, hejsan. På lite närmare avstånd men ändå en bit ifrån. Hej. Hej och varmt välkomna alla. Då ska vi gå över på programmet. Vi kommer snart låta riksbankschef Stefan Ingves presentera en sammanfattning av den här redogörelsen. Därefter kommer opponenterna få ge sin syn och vice riksbankschef Martin Flodén kommer också att ge kommentarer efter detta. Och sedan är det dags för finansutskottets ledamöter att ställa frågor till direktionen. Då hälsar jag och bjuder upp Stefan Inges varmt välkommen till att presentera sammanfattningen. Varsågod. Så, då hoppas jag att vi har tekniken med oss. Jag ska då redogöra för penningpolitiken så som den kom att se ut under år 2020. Och det är nog ingen understatement att säga att 2020 blev ett väldigt, väldigt speciellt år. Och det är naturligtvis i många, många olika avseenden. Här ska jag prata om ekonomiska aspekter på detta. Året, det börjar ungefär som ett vanligt år. Och vi diskuterar penningpolitik, ekonomisk tillväxt, vad som sker i världsekonomin. Men sen gick allt väldigt fort och den 11 mars konstaterade WHO att covid-19 var en pandemi. Och då förstod vi och många andra att det här är inte som det har varit tidigare. Och det som inträffar då, det var att pandemin orsakade en kraftig och en synkroniserad nedgång i den ekonomiska aktiviteten i stort sett hela världen under våren 2020. Jag pratar naturligtvis om de här sakerna från ett svenskt perspektiv. Många företag drabbades snabbt och hårt när detta inträffade. Samtidigt så var det också så att på global nivå så började väldigt fort
många investerare söka sig till säkrare tillgångar och krypa ur den ena marknaden efter den andra. Och det var en uppenbart stor risk att många marknader skulle frysa mer eller mindre och att det då krävde omedelbara åtgärder. Vad som hände då, det var att osäkerheten på de finansiella marknaderna ökade kraftigt. Och för många, många centralbanker på olika håll i världen så blev den helt överskuggande uppgiften att omedelbart säkerställa kreditgivningen i ekonomin och också se till så att vi kunde förhindra en finansiell kris. Och samtidigt, givet det som inträffade, var det också uppenbart att det var angeläget att hålla räntorna fortsättningsvis låga. Ifrån Riksbankens perspektiv så ledde det här till många snabba beslut om olika typer av åtgärder under 2020. Under de här omständigheterna, för att se till så att inte allting så att säga stelnar och fryser på de finansiella marknaderna, så hade vi drygt 20 beslut, normalt 5 under ett år, och det här skedde vid ordinarie beslutstillfällen, det skedde vid extra inkallade möten och det skedde också vid så kallade per capsulam möten, det vill säga det var inget egentligt möte, men vi var alla överens om i förväg vilket beslut som skulle fattas. Under sådana här omständigheter, när det råder genuin osäkerhet, då gäller det att agera både snabbt och kraftfullt. Och det gäller också, för att det går inte att veta i förväg vad som kommer att ske härnäst, att använda ett brett spektrum av åtgärder. Och det här är åtgärder som behöver vara i kraft så pass länge så att man känner sig säker på att en återhämtning kommer att komma och att den återhämtningen också är stabil. Samtidigt är det svårt att bedöma vilken kombination av åtgärder är den mest lämpliga. Och då är det lämpligt att göra många olika saker samtidigt. Om man ser till vad Riksbanken gjorde så är det ju inte någon större skillnad mellan våra åtgärder och vad en lång, lång rad andra centralbanker kom att göra. Det heter lite olika på olika håll i världen. Startpunkten är lite olika. Men i grunden så pratar vi om ett handlingssätt som är ganska lika överallt. Vad som då hände, och det här kan man jämföra med det som skedde under den stora globala finanskrisen, det är att centralbankernas balansräkningar ökar och ökar ganska snabbt i storlek. Vilket är ungefär det som hände också under finanskrisen tidigare. Och ser man här på grafen så ser ni att Riksbankens balansräkning också börjar växa, här mätt i relation till storleken på den svenska ekonomin. Om vi jämför med andra ekonomier här så ser ni att ECB har tagit i mest. Sen så kommer Bank of England, sen kommer den amerikanska centralbanken och sen då Sveriges Riksbank. Så att i det avseendet så är inte våra åtgärder, även om de är stora, exceptionella på något sätt. Utan det är ju snarare så att jämfört med de här andra centralbankerna så ligger vi ju faktiskt lite i underkant. De åtgärder som vi vidtog som var då en kombination av olika åtgärder. Och vad det här handlar om då hela tiden, och jag ska inte gå igenom det här i detalj för det beskrivs i detalj i rapporten. Det är att kort och gott att på vår tillgångssida låna ut mot säkerhet till banker. Det handlar om att köpa värdepapper och det fortsätter vi med i dagsläget. Och det handlar också om att överhuvudtaget låna ut på ett sådant sätt så att om det är någon som har likviditetsproblem i den finansiella sektorn på banksidan så tillhandahåller vi den likviditeten men mot säkerhet. Och det är både i svenska kronor och i amerikanska dollar. Och det här innebär då är att varje gång vi gör någonting på tillgångssidan så betalar vi med nya riksbankspengar. Och de kommer alltid tillbaks, för det här är en bokföringsidentitet över natten på vår skuldsida.
Så att det här handlar inte om att enbart låna ut och använda, så att säga, köpa värdepapper. Utan det handlar också om att på vår skuldsida se till så att det finns en mycket stor inlåning ifrån banksystemet i Riksbanken. Därför att vad det då innebär, det är att det finns gott om likvida tillgångar i den svenska finansiella sektorn under den här perioden. Och det är det som då krävs för att det hela ska lugna ner sig, för att räntorna ska förbli låga och att vi håller igång aktiviteten i den finansiella sektorn så att inte kreditutbudet torkar in. Om man då lite ser på vilka värdepapper som vi har köpt och ställer det här i relation till de utestående stockarna av värdepapper, ska man se här på den här grafen att ungefär 44,5% det är statspapper. Så att redan eftersom vi hade köpt statspapper i många år innan alltihop det här satt igång, så innehar vi en betydande del av den utelöpande svenska statsskulden. Sen för att bredda detta, för att se till så att finanssektorn i vid mening fungerar på så många ställen som det överhuvudtaget är möjligt, så har vi köpt ungefär 14% av utestående kommunpapper. Och vi har också köpt ungefär 14% av utestående stock av bostadsobligationer. Och då kan det vara värt att notera här, om man tittar på storleken på de här staplarna, att det är alldeles uppenbart att marknaden för bostadsobligationer i Sverige är den helt dominerande delen av den svenska obligationsmarknaden. Och det innebär kort och gott att den marknaden måste bara fungera för att räntenivån ska hållas låg i Sverige. Sen har vi också köpt företagsobligationer, därför att det hände företagsobligationsmarknaden och marknaden för företagscertifikat frös. Och då var det angeläget att få igång den marknaden igen, eftersom en inte obetydlig del av företagens finansiering kommer ju i dagsläget ifrån obligationsmarknaden. Och där innehar vi då i dagsläget ungefär 1% av den utestående stocken. Så att även om frågan har diskuterats mycket om företagsobligationer, så är det ju inte på något sätt så att vi har kommit att dominera den marknaden. Allt det här sammantaget gjorde det möjligt, och då säger jag det verkligen med facit i hand, att upprätthålla kreditförsörjningen till hushåll och företag. Det gjorde det möjligt att undvika en finansiell kris, och det gjorde det möjligt att stötta den allmänna ekonomiska utvecklingen i svensk ekonomi. Det som skedde under den här perioden, det är också ett väldigt tydligt exempel på hur prisstabilitet och finansiell stabilitet hänger ihop. Och det gäller särskilt under kriser. Och det har att göra med det grundläggande att allting som en centralbank gör härrör ifrån vår balansräkning på ett eller annat sätt. Och det betyder då att om det är problem på de finansiella marknaderna, ja, då blir inte penningpolitik meningsfull, därför att man kan inte sätta räntan utan att finansmarknaderna fungerar. Och det innebär då att här finns en alldeles uppenbar och nära interdependens, och det gäller särskilt i svåra tider när det då bekymmer på finansmarknaderna på ett eller annat sätt. Och det här innebär då att ska vi upprätthålla prisstabilitet, då behöver finanssektorn fungera. Och med vårt språkbruk då, så innebär det att transmissionsmekanismen, penningpolitikens verkan i ekonomin, ska då spridas via den finansiella sektorn. Och därför så behöver den då fungera. Samtidigt så är det så att under det här året så är det självfallet så att vårt mål om prisstabilitet, vårt inflationsmål på 2%, det kvarstår naturligtvis, även om det inte är helt enkelt under de här omständigheterna att, så att säga, finjustera i det här systemet. Men när vi vidtar de åtgärder som vi vidtog under loppet av fjolåret, så har de ju egentligen samma syfte, därför att allting vi gör gynnar
både prisstabilitetsmålet och den finansiella stabiliteten i den svenska ekonomin. Så tecknet, om jag uttrycker mig på det sättet, det är faktiskt den samma. Sen kom ändå inflationstakten att ligga en bra bit under målet, inte minst som en konsekvens av kraftiga förändringar under den här perioden i energipriser. Och om vi nu får en återhämtning framför oss som vi ser den, så tror vi ändå att inflationen är på väg tillbaks mot vårt mål på 2%, även om det är så att det kommer att vara en ganska skakig resa som dels har med den allmänna ekonomiska utvecklingen att göra, dels har med energipriser att göra och dels har att göra med svårigheter att mäta inflationstakt överhuvudtaget under de här omständigheterna. Samtidigt så tycker vi att det är betryggande att inflationsförväntningarna ändå har hållits hyggligt stabila under den här perioden och ligger då ganska nära 2%, särskilt om man tittar på femårsförväntningarna. Sen är det självfallet så att under de omständigheter som rådde under fjolåret och som fortfarande råder i Sverige och på många andra håll, så är det här inte en fråga om vad centralbanken gör enbart, utan det här handlar om den samlade ekonomiska politiken i samhället. Då kan vi säga så här att om man summerar finanspolitik och penningpolitik under de här omständigheterna, och då säger jag verkligen detta med facit i hand, för det här gick inte att veta när besluten fattades och det var beslut under mycket stor osäkerhet. Men i det stora hela så har finans- och penningpolitik så att säga fått det dit vi ville, i den meningen att den allmänna ekonomiska aktiviteten har hållits igång på ett sätt som inte hade varit möjligt utan de finanspolitiska och de åtgärder som då Riksbanken har vidtagit. Det som också är lite speciellt med den här krisen, om man tittar på andra kriser, och det är speciellt då i en positiv mening, det är om man tittar på grafen till höger som visar då svensk bruttonationalprodukt, hur den utvecklas över tiden och vår prognos över vad som nu sker i svensk ekonomi. Har vi rätt i vår prognos, då ser vi att Sverige kommer mot slutet av året, en bit in på nästa år, att vara tillbaks till den gamla tillväxtbanan så som vi föreställde oss den tidigare. Nu finns det naturligtvis inga garantier, men det är verkligen min förhoppning att vi har rätt här i vår prognos. Och skulle det vara på det sättet, då är den här krisen unik i så mått att det brukar ta mycket längre tid och vara mycket besvärligare att komma tillbaka till det normala. Och det gäller särskilt om man jämför den här krisen med olika typer av finanskriser som vi ju har sett i många, många andra länder. Låt mig göra en liten utvikning innan jag summerar och säga några ord om bostadsmarknaden, som ju då har varit en överraskning för oss och många andra, och som det inte alls har utvecklats som många har föreställt sig. Det gäller inte enbart Sverige, det gäller också en del andra länder. Om vi tittar först på bolåneräntorna och titta på det första gråa fältet till vänster i figuren, så ser vi här att under den globala finanskrisen så föll bolåneräntorna kraftigt. Och samtidigt, om man tittar på bostadsprisutvecklingen under samma period, faller bostadspriserna lite grann och sen så fortsätter de uppåt. Raskt framåt till fjolåret, då ser vi där att när det gäller bolåneräntor har det i stort sett inte hänt särskilt mycket. Bortsett ifrån om man då sätter ett förstoringsglas på den här grafen och förstorar upp den kraftigt. Och samtidigt så ser vi att bostadspriserna har stigit kraftigt under den här senaste perioden. Det vill säga räntorna har varit ungefär konstanta och bostadspriserna har stigit mycket. Och det här säger oss att den här krisen i det här avseendet är då ganska speciell. Vi får väl se längre fram. Det här kommer säkert att diskuteras i många år, vad som har hänt här och varför. Liknande mönster, som jag sa, hittar man på annat håll.
En förklaring kan vara följande, att krisen leder till minskad konsumtion och ökat sparande. Och dessutom så leder krisen till att man inte längre kan bestämma sin egen konsumtion. För det går inte att åka utomlands, och det går nog inte heller något vidare under den här perioden att köpa en fastighet utomlands. Och en konsekvens då, det är att en möjlighet som kvarstår, det är att konsumera bostäder. Och utbudet av bostäder på kort sikt, givet i förhållande till hela mängden bostäder som finns i ekonomin, stocken, ja, den är naturligtvis konstant. Och om då räntorna är konstanta under den här perioden och det är viktigt att hålla igång kreditmarknaderna, ja, då stiger priserna. Och det här gäller särskilt då många hushåll som har fast anställning. Jag har inte med någon sån graf, men vi vet att under den här perioden så är det så att arbetslösheten bland många, många med fast anställning är ungefär 3%, till skillnad ifrån många andra yrkes- och ålderskategorier i svensk ekonomi. Och detta är då måhända något av en förklaring till varför det då blev som det blev. Men låt mig då sammanfatta. Kraftfulla åtgärder ifrån regeringar och centralbanker förhindra en ännu djupare kris än den som vi har gått igenom. Det var möjligt att stabilisera finansmarknaderna, och det var också möjligt att undvika att pandemin också transformeras till en finansiell kris. Samtidigt har inflationen varierat kraftigt. Och den har legat under målet, men de långsiktiga inflationsförväntningarna har ändå varit ganska stabila och pekar mot en inflation ganska nära 2%. Den här pandemin är också sannolikt annorlunda än tidigare kriser. Därför att, har vi rätt i vår prognos, så kommer svensk BNP ganska snart att återgå till sin tidigare bana, tillväxtbana. Och samtidigt så är det så att penningpolitiken behöver ge ett kraftfullt fortsatt stöd åt den återhämtning som vi nu ser framför oss. Och det penningpolitiken då har svårare att hantera, det är att återhämtningen är tudelad. Det går bra i vissa delar av svensk ekonomi, men mindre bra i andra delar av svensk ekonomi. Och i de senare delarna så är det då i stor utsträckning en konsekvens av pandemin. Tack! Stort tack för det. Och då är det dags för våra opponenter att få ge sin syn på detta och på redogörelsen för penningpolitiken 2020. Vi börjar då med professor Hilde C. Björnland. Ska vi se om vi får in dig i bild. Då är jag här. Hör du mig? Det gör jag. Jag ser dig också. Varmt välkommen att ge dina kommentarer. Varsågod. Tack. Ser du också presentationen? Ja, det gör vi. Det gör vi. Fint. Då sätter jag igång, så får du ropa om det är något du inte ser av presentationen eller mig. Så ska vi försöka hålla det bredbåndet hemma i orden. Men tack för anledningen till att kommentera på penningpolitiken. Och tack för att jag är inviterad till riksdagen. Sist jag har ju varit så heldig att jag har varit i riksdagen när jag var i finanspolitiska rådet för några år sedan. Så även om jag inte är där fysiskt, så vet jag i alla fall hur stolen är att sitta på i riksdagen. Så det vet jag. Jag ska säga då, i den presentationen ska jag fokusera på tre områden. Jag ska först säga lite om covid-19 från ett makroekonomiskt perspektiv, och jag då tar jag då vad jag kallar ett skandinaviskt perspektiv, och jag prövar också att se Sverige lite i perspektiv med Norge och Danmark. Så vill jag gå in på prognoser, men särskilt av pengepolitiken i 2020. Och till slut vill jag snacka lite om hänsyn till finansiell stabilitet. Jag tänker att många teman mina vill vara god överlapp med det vi allerede har hört Riksbankschef Ingves redogöra för. Ska vi se.
Jag ska börja med att säga, så jag var också i Norge, så var jag i en kommission som som var upptatt av finanspolitiken och vad slags finanspolitiska tiltak man skulle ha. Vi följde ju lite med på vad som skedde i Sverige och Danmark i den perioden i denna regeringsuppnämnda kommissionen. Och det vi var upptatt var ju också, som Ingves också var in på tidigare, att vi var ju särskilt upptatt att det var så stor osäkerhet med en gång och det var väldigt oklart hur de olika ekonomierna ville drabbas. Så det vi observerade i Norge var ju en kraftigare nedstängning än det man såg i Sverige genom att mer av samhället blev stängt ned, barnhager, skolor blev stängt ned, restauranger, butiker, allt var stängt. Allikevel så såg vi ju att till trots för att det var en mindre nedstängning i Sverige så var det allikevel slik att mycket av samhället i Sverige stängde ned enten vid att man bevegade sig mindre eller att man hade mindre ingripande restriktioner. Och det den första figuren här visar, den visar egentligen bevegelse genom så kallade Google Mobility rapporter som visar hur mycket folk beveger sig ute i förhållande till tidigare perioder. Och vi ser då tydligt att Danmark och Norge som stängde kraftigt ned med en gång i mars på datum 12 mars att då fallt bevegligheten med 40%. Så ser vi att i Sverige så fallt också bevegligheten men då på en mindre nivå. Så det var mindre ingripande tiltak. Och det gjorde nog tänkte vi allerede då att samhället i Sverige i mindre grad kanske blev drabbat av nedstängningarna. Och det var ju också en diskussion i Norge och som säkert också det var i Sverige i vilken grad är det nedstängningarna som kommer till att föra till den negativa tillbakaslaget i ekonomin eller är det impulserna från utlandet eller är det rätt och slett det att logistik och handel stoppar upp. När vi ser på bruttonationalproduktet, alltså värdeskapningen i de olika nordiska länderna och sammanligner det med de andra länderna så är det ju en förbausande likhet mellan Norge, Sverige och Danmark. Och fastlands-Norge är ju då Norge utan oljedelen. När vi tar med olje blir det en lite större utslag. Men det är förbausande samvariation. Även om detta bild självklart är dominerat att det fallt så kraftigt i andra, första och andra kvartal. Men alla de nordiska länderna ser ut att ha kommit rimligt gott från det i förhållande till särskilt då någon av de andra europeiska länderna, Storbritannien särskilt, men också några av de söreuropeiska länderna. Ser vi på hur det så detta är för så vidt faciten. Ser vi på hur det såg ut i mars, april till maj så ser vi ju att det var ju särskilt tjänstledda näringar som blev drabbas, enten man stängde ner eller inte. Och det kunde ju synas som tidigt som att Sverige i mindre grad än många andra land blev drabbat negativt och det ser vi till höger hvor man ser på tjänstytande näringar services i förhållande till några andra land. Men likheten till Sverige med de andra länderna när det gäller manufacturing alltså industrin blev påverkat mer likt och industrin är ju särskilt påverkat negativt på grund av handelsblockage och mindre och stora restriktioner på inreise i de olika länderna. Men det var tjänstytande näringar som blev utslagsgivande och då kanske något mindre i Sverige än de andra länderna. Tillbaka till Norge Sverige sammanligningen igen så är det intressant att se på några detaljer. Hvis jag ska börja oss att se på några få skillnader. Och det är hvis vi ser på utvecklingen månad för månad i Sverige som är den gula och Norge den svarta, så ser vi ju då att Norge fallt något tidigare än Sverige och det skyldes nog kanske att vi hade kraftigare nedstängningar med en gång, men att tillbakaslaget efterhvert också kom i Sverige. Och hvis vi ser på de stolpene under disse tallene, så ser vi at det var særlig i mars tilbakeslaget var i Norge når vi stengte ned, men Sverige fikk det kanskje i større grad i april. Og så jevnet det seg vel ut.
Men det är något som också kunde tyda på att vi fick i Norge en lite raskare igeninhämtning tidigt på våren, för vi hade stängt ned mer än det Sverige gjorde, att det var mer oklart hur bilden var. Men när vi nu sitter med fasiten så ser det ut att ha varit ganska små forskjeller efter hvert. Men du kan säga att det blev lite tidsettersläpp på Sverige i förhållande till Norge och också Danmark. En annan bild vi kan sammanligna Norge och Sverige på är ju också hur de olika näringarna blir påverkat, som ju är egentligen en samma bild men en lite mer detalj, vi ser det på en lite annan detaljnivå. Och då ser vi att för Norges del så var det ju särskilt på grund av nedstängningen, kultur, underhållning och barnehager och skolor och tjänstytande näringar som fall kraftigt, som jag har varit in på. Men i Sverige så ser det ut som det blir mer jämnt drabbat i alla näringar, och det är ju särskilt varuhandel som blir drabbat, och också industrin som ju reflekterar ju Sveriges industristruktur är kanske bredare sammansatt än för exempel i Norge. Så det tyder på en mer sammansatt en kris som var mer sammansatt och påverkat flera näringar jämnt i Sverige, men i Norge så blev det ju särskilt då i kultur och underhållning och annan tjänstytande näring. Så oppsummert, hvis du ser på bildet i de nordiske landene, så tyder bildet litt på at tallene for 2020 viser at tiltakene i Danmark og Norge kan ha noe mer negativ effekt, altså smitteverntiltakene kan ha noe mer negativ effekt i første kvartal, på grunn av særlig da tjenestytende næringer. Men i andra kvartal blev bilden motsatt. Då var det mer Sverige som blev drabbat i lite större grad, så de fick märka det mer då, och öppningen blev något raskare i Norge än i Sverige. Men på trots av dessa skillnader, som ju egentligen är ganska små, men allikevel det är några intressanta ting där, så var allikevel fallet ganska likt i BNP, och det som jag syns särpräglar sig är oss är att Skandinavia har drabbats mindre än andra europeiska land. Samtidigt så vill jag påpeka att det är ju ett väldigt sammansatt bild. Jag har fokuserat lite om smittevernstiltak här, som ju inte alene var en orsak, för det var ju andra industrier som blev påverkade. Hur många som var sjuka och hur många som döde är ju också en del av bilden. Men näringsstruktur är viktig. Sverige har ju en bredare sammansatt industri. Öppenhet är viktig, ekonomisk politik och penningpolitiken som jag kommer tillbaka till är viktig, men också energipriser är viktig, och det kommer jag också tillbaka till. För det där Norge fick en double dip med att när oljepriserna faller, så är det negativt för norsk ekonomi, så är det en positiv stimulans till Sverige genom att det blir billigare att konsumera energi, så det ger ju ökt köpekraft till hushållningen. Så det är nog en sammansatt bild varför det gick som det gick i Sverige i förhållande till Norge och Danmark. Och jag tänker att det vill nog vara mycket forskning som vill se på de olika faktorerna för att se vad är det som bidrar mest i lång tid i eftertid för att förklara bilden. Går vi då till när vi då har sett hur det såg ut, som ju jag måste ju säga att till syvende och sist har Sverige klart sig bra, så är det ju då hur bidrog penningpolitiken till detta. Och då är det ju det första frågan som jag var intresserad av att ställa mig själv, var ju varför satte inte Sveriges Riksbank ner räntan, eller borde de ha satt ner räntan? Och det är nog särskilt ett spörsmål som jag ställde mig själv, för Norge var ju en situation där vi hade mycket högre ränta. Vi hade en ränta på 1,5 runt när krisen startade, och fick ju då satt den ner till 1,25 med en gång, det syns så vitt här, men så ner till 0,25 och till slut en nollränta. Danmark har ju haft negativ ränta i stor del av perioden och satte faktiskt räntan upp i mars. Men Sverige behållt räntan sin på noll genom hela den perioden. De kom ju då från flera år med negativ ränta, som ju dere vet. För att se lite på, för att kunna svara på det frågan som ju är
ett viktigt spörsmål, för styrningsräntan är ju det viktigaste virkemedlet i penningpolitiken, i tillägg självklart till kommunikation och andra virkemedel. Men för att kunna svara på det är det ju viktigt att se på något av den informationen som man hade då. Och det som jag i hvert fall först jag tänkte på när jag började att tänka på Sverige och när jag såg också den figuren här, det är ju i vilken grad var fall i inflation drivet av negativ efterfrågan, bristande tillit, eller var det drivet av någon av de var det drivet av utanförliggande orsaker såsom energipriser. Och ser vi på inflationen i genom denna perioden så fall den relativt kraftig som denna figuren som är blå visar, men ser vi bort från energipriserna, alltså det kraftiga oljeprisfallet som ju var kom momentant, så ser vi att inflationen hållit sig rimlig stabil, den fallt men rimlig stabil genom perioden. Vi har ju också sett att inflationsförväntningarna hållit sig rimligt uppe. Jag har inte figur på det, men det såg vi i Ingves sin presentation, att förväntningen till inflation var också rimligt stabile. Så det bildet sig själv pekar inte på ett kraftigt efterfrågebrist eller misten eller fallande förväntning till inflation, men det pekar i riktning av att det var energipriserna som särskilt trakte ned. Och när jag då säger boost till ekonomin, så menar jag att för att Sverige importerar energi, så är det ju slik att Sverige är lavere energipriser. Det är ju ökt köpekraft till hushållningarna, mer pengar i lomboken. Det gör det i Norge också, men för att 20% av vår industri är knyttet upp mot energi, så blir det ju ytterligare tap av arbetskraft som blir negativt för norsk ekonomi. Men här får man en jämn boost. Ser vi prognoserna, så ser jag också att inflationen och inflationsprognoserna tyder på att man så för sig ett midlertidigt fall i inflationen. Slik jag förstår vad Riksbanken gjorde, så hade den inte prognoser i april, men den har lagde scenarier, så det är figuren till höger. Och scenarien i april, det är den röd, det visar ett midlertidigt fall i inflationen som ville efterhvert ta sig upp. De två stickorna där visar ju alltså ytterbanorna, förväntningar till optimistisk och mindre optimistisk. Vi ser att de två scenarierna visar midlertidigt fall och så ökar inflationen igen. Vi ser det samma i scenarierna i juli som ju är de lyseblå, och i det gula som är september, även om osäkerheten ökar genom att det blir större avstånd mellan det optimistiska och mindre optimistiska scenariot. Prognoserna, det är de som är till vänster, och som sagt, det var ju ingen prognoser i april, men prognoserna i juli är ju den gula, som blir ett mittpunkt av dessa, som är deras förväntningar i tillägg, som ju bekräftade för så vidt mycket av detta bildet. Så baserat på vad jag ser av scenarier och den informationen man hade på det tidspunktet som också gav sig utslag i prognoser, så pekte detta mot en midlertidig fall i inflationen som ville komma upp igen. Och vi ser också att ex post, så vet vi att det till en viss grad har skett. Men om det kommer så fort upp igen, det vet vi ju förstås inte så mycket om ändå. Där jag är lite mer bekymrad är i förhållande till arbetsledigheten. Och det gäller ju inte bara i Sverige, det gäller ju i många andra land också. Att den ökade arbetsledigheten som vi såg med en gång, i vilken grad den vill komma ner lika raskt som prognoserna tillsier, eller raskare eller mer sakte, det är för tidigt att säga. Men den ökningen i arbetsledigheten, det är oavhängigt av hur fort det kommer, det är en utfordring för ekonomin att du får någon som faller ut av arbetsmarknaden, och det för till en ökad persistens i ledigheten för någon som kan riskera att bli långtidsledig. Och det är en mer större utfordring som inte bara pengepolitiken kan lösa, men det kan vara en oro som man bör ha med sig i både för penning och finanspolitiken när man går framöver. Men vi ser också här att bilden pekar i riktning av scenarierna som kom i april, en kraftig ökning som ville gradvis falla ner, och att det bildet jämnt utöver visar sig genom
de andre scenariene som kom senere i året, og også prognosene. Og ledigheten har kanskje falt noe raskere enn det mest optimistiske. Men det er likevel grunn til å... hvis det var noe som skulle peke i retning av å gjøre noe med ledigheten, så ville det... hvis det var noe som skulle peke i retning av å gjøre noe med renten, så var det bekymring for ledigheten, ikke på grunn av inflasjonen. Og Sveriges Riksbank har jo et fleksibelt inflasjonsmål, så det skal også ta hensyn til ledigheten. Når Riksbanken ikke valgte å sette ned renten, så var det hovedsakelig fordi de mente det ville ha, ville ha liten realøkonomisk effekt om renten ble satt ned på grunn av smitteverntiltak og nedstengning av samfunnet. Det ville ikke hjulpet samfunnet mye om det fikk noe mer kjøpekraft gjennom den lave renten, for det var lite man kunne bruke den ekstra kjøpekraften til. Og den beslutningen, den støtter jeg. Den er jeg helt enig i. Jeg tror det ville vært veldig lite man ville oppnådd med en ytterligere rentenedsettelse, slik at renten ble negativ, for å bidra til å få ned, for å løse noe av den utfordringen man hadde. I tillegg vil jeg legge til, og det ser jeg Riksbanken skriver også, at det er utfordringer med å sette renten, ha negativ rente eller renten veldig lavt ned mot null, og særlig den situasjonen man er, ved at renten, penningpolitikken blir lite effektiv. Det kan også ha negativ og asymmetrisk effekt, som vi viser i egen forskning, så får jeg promotert det også. Hvor vi ser særlig at når renten er så lav, eller når den er null eller til og med negativ, så bidrar den i lite grad til å ha realøkonomiske effekter, men i stedet bare til å blåse opp finansielle verdier. Så det peker i retning av at beslutningen om å holde renten i ro, at den grunnen til beslutning om å holde renten i ro, finner stødig at den realøkonomiske effekten ville vært veldig liten på grunn av nedstengningen, og også at det er mye forskning som viser at den kunne til og med ha motsatt effekt ved at den hadde liten effekt på realøkonomien, men bare lagde større negativ effekt mot finansmarkedene. Sverige har i stedet da, som resten av de andre, mange andre land, brukt andre virkemidler. Og jeg skal ikke gå i detalj om de, men det virker på meg som en fornuftig og balansert bruk av virkemidler, i tråd med hva mange andre land har gjort. Og det var med på å øke tilliten, det var med på å holde rentene nede, og det var også med på å... holde kjøpekraften i bedrifter og husholdningene oppe. Og det var helt avgjørende, må ha vært helt avgjørende også i Sverige, ved at man klarte å holde flere bedrifter flytende, sånn at man ikke fikk den store konkursraset og enda høyere økning i ledigheten. Så dette har vært viktig tiltak. Jeg har bare for så vidt et spørsmål som jo handler litt med om timing. Og det, vi ser på Riksbankens kjøp av verdipapirer i 2020, så ser vi at det er jo særlig da obligasjoner som har vært viktige i april. Men min spørsmål blir om det var nok og i tide, om man kunne ha fått, hvorfor man ikke forserte noe mer til mars i forhold til å ha såpass mye i april, og etter hvert også de senere månedene. Men her kjenner jeg ikke detaljene rundt beslutningene, men det var i hvert fall en i forhold til hva jeg har sett i noen andre land, så virker det som en del kom, at noe mer kunne ha vært gjort i mars. Det er i hvert fall et spørsmål fra min side. Men oppsummert så fikk man lite drahjelp av konvensjonell pengepolitikk våren 20, altså ved at renten ikke ble satt ned, men effekten ville uansett vært marginal, og kanskje også negativ i den forstand at det ville bare blåst opp finansmarkedene enda mer. Så jeg støtter den beslutningen å holde renten i ro. Og viktigheten med ukonvensjonelle støttetiltak har vært mye viktigere enn å sette renten ned til null. Samtidig så er det jo også slik at finanspolitikken har hatt en viktig rolle, og jeg har jo ikke hatt anledning til å gå inn på den, og det er jo andre som vurderer den. Men det er vanskelig å vite hva som var effekten av hva, og samspillet med pengepolitikken,
Och jag skulle gärna ha sett kanske en större dröftning av betydningen av finans- och penningpolitik sammen. Och skulle då, hvis jag skulle ha sagt något mer om det också. Så stötte jag också boken av scenarier i form till prognoser. Och att man så till det som var mildtid effekt. Men jag har ju inte gått in och sett något på träffsäkerhet. Jag vet att Göran kommer lite in på det. Men här är det också ting som man kan diskutera. Men i summa summarum så virker det som en balanserad pengepolitik från mitt ståsted. Jag vill avsluta med några få ord om finansiell stabilitet. Och det är väl egentligen två ting jag vill bara ställa spörsmål med. Och det är väl lite för det att jag ser att ordlyden är lite annorlunda än Norges Bank. Så i mandatet i Riksbanken så står det lite om finansiell stabilitet. Och jag ska inte pröva att läsa svensk, men det står bland annat: risker förknippade med utveckling på de finansiella marknaderna vägs in i den penningpolitiska besluten. Och så står det vidare: i vissa lägen som under krisen och så vidare och coronapandemin kan reporänten och räntebanan behöva kompletteras med andra åtgärder för att främja finansiell stabiliteten. Mina kommentarer går på följande: i vilken grad kan jag läsa ut av rapporten hvordan finansiella marknader har blivit vägd in i den penningpolitiska beslutningen? Det var inte lätt för mig att läsa i den rapporten som kom ut, eller den rapporten jag fick läst. Det betyder självklart inte att det inte är tagit tungt in i värderingarna, men det var inte lätt att se i vilken grad de samspillet där var integrerat. Och så kommer jag till det andra punkten som jag förstår vad handlar om. Är det bara under kriser att finansiell stabilitet är viktig? Vad då i uppgångsperioder? Och det här, detta var det Ingves in på själv också. Det vi har sett är att gjeldsgraden i svenska hushållningarna har ökat genom denna perioden, egentligen genom en lång period. Och boligpriserna har också tagit sig kraftigt upp också i denna perioden. Så mitt spörsmål avslutningsvis är ju mer på det: but now, hvordan kan jeg forstå i hvilken grad disse risikoene, da, både av kriser, men også veien av utfordring på sikt, hvordan de er tatt inn i de penningspolitiske beslutningene? For eksempel motsyklisk kapitalbuffer, som jo er en viktig del av finansiell stabilitetsverktøy. I hvilken grad har det betydning for pengepolitikken at den ble satt ned? Den type diskussion. Och så utfordringen framöver med höga bostadspriser och hög gäll. Hur tar man det in över sig i penningpolitiken? För detta är inte utfordring med kris, men utfordring med vägen vidare. Tack. Stort tack för detta, Hilde. Nu ska vi lämna över ordet till finanspolitiska rådet, kanslichef, det är Göran Hjelm som är den andra opponenten. Vi ser bara att du är där, Göran. Ja, jag håller på att försöka ladda upp det här nu. Hoppas jag hörs till att börja med. Det gör du. Jättebra. Syns också nu? Ja, fint. Ja, det vet jag inte om det är fint, men det är bra i alla fall på något sätt. Och ska försöka göra det stor. Syns den där nu? Det fungerar väl. Jättebra. Okej, då kör vi då. Och tack så mycket för möjligheten att kommentera på penningpolitiken detta händelserika år. Till protokollet överläggas att det här är bara mina kommentarer och ingen annan har bidragit till den här presentationen. Ett händelserikt år som sagt. Som medborgare så måste jag säga att jag är liksom tacksam att vi har institutioner som Riksbanken och som Riksdagen som agerar backup helt enkelt vid kriser. Så eventuell kritik är då, så att säga, i det här sammanhanget randanmärkningar. Och att vara då backup, offentlig backup, det handlar om att vara last resort, att vara sista instans. Så det kan man vara på olika sätt. Man kan låna ut pengar, man kan köpa tillgångar och man kan ge pengar som försäkringsgivare. Och Riksbanken då, som vi hört då, har vi varit både långivare och köpare under den här krisen. Och Riksdagen har ju agerat en stor försäkringsgivare och delat ut pengar i form av stöd till företag och individer. Ja, mycket har ju hänt. Man hinner inte så mycket på 20 minuter, men jag tänkte beröra kort tre områden om penningpolitiken 2020: prognoser, verktyg och kommunikation.
och lägger krutet då på inflationsprognoser eftersom att de är då centrala för vilken penningpolitik som förs. Och som vi ser på den här bilden då, som har visats på olika sätt hittills, är att inflationen var ju låg det här året och har det varit den senaste decenniet, så 2020 är inget undantag. Energipriser, som flera har varit inne på, det hoppar ju runt, så att från ett ekonomiskt perspektiv är det bättre att exkludera dem när man kikar på enskilda år. Den röda linjen är exklusiv energi och den var då 1,3 2020. Och det är en bit från målet då, men det är samma som genomsnittet under den här perioden. Och vi ser också att den här inflationen när Riksbanken nådde sitt mål 2017 till 2019 där, berodde också på att då energipriserna var åt andra hållet, att de var höga. Och kommunikationen är väl inte helt symmetrisk i den här redogörelsen, för att Riksbanken förklarar att inflationen just i år, eller 2020, var låg på grund av de här låga energipriserna. Men kommenterar inte på samma sätt att den just var hög de här åren innan på grund av höga energipriser. Tittar man på det här diagrammet då, så visar det sig att Riksbanken då systematiskt har producerat för hög inflation, särskilt då på längre horisonter. Vad som är lite mer bekymmersamt då, eller som blir mer bekymmersamt, är att Riksbanken under samma period har producerat en starkare växelkurs än vad som har blivit fallet, en ganska mycket starkare. Och om den hade slagit in då, allt annat lika, så hade inflationen blivit än lägre än vad den blir. Och det indikerar då att kunskapen om inflationens drivkrafter då är det sämre än vad själva inflationsprognoserna visar. Och jag kikade på det här själv då, för ett antal år sedan då, och jämförde inflationsprognoserna för Riksbanken och KI. Då. Det visade sig att Riksbanken har systematiskt under den perioden från 01 till 13 överskattade inflationen på 2 års. Så inför detta möte så kollade jag upp det här igen, men jag gjorde det inte själv, utan det fanns redan gjort av KI. Och det visar samma sak där, att Riksbanken har ungefär samma systematiska överskattning av inflationen, medan alltså till exempel KI inte har den här systematiken i prognosfel då. Så den här systematiken i felen då har ju pågått under 2 decennier. Och då kan man ju fundera kring att vad kan det här bero på? Hur kan man då kanske förbättra det här framöver? Och Riksbanken har ju ibland i debatten fått kritik för att de tittar för mycket på modeller. Det är modellernas fel att det blir så här och så vidare. Och rent generellt då, en bedömningsprognos består ju dels av så att säga mjuka data och hårda data som man behandlar rent bedömningsmässigt. Och sen så har man då modeller som är då hårda datastatistik då. Sen så kokar man ner den i en gryta och rör om där. Och Riksbanken själva har visat då, det är att modellprognoser, bland annat då för inflationen, är då bättre vanligtvis än bedömningsprognoser. Så att modeller är ingenting man ska bortse ifrån. Samtidigt då, när den här kritiken kom mot Riksbanken att man använder modeller för mycket, så visade då en annan studie för Riksbanken att man de facto tar liten hänsyn eller begränsad hänsyn till modeller. Och slutsatserna där då, det är att det förefaller ju inte då vara modellerna som är problematiken, utan det är någonting i själva bedömningsprocessen som försämrar prognoserna. Så slutsatsen på den här lilla biten om inflation och inflationsprognoser är då att det har varit 2 decennier med systematiska fel, och det verkar vara då bedömningsprocessen som gör att det blir systematiskt fel. Och det är då problematiskt eftersom att penningpolitiken, räntebana och så vidare baseras i stor utsträckning på inflationsprognoser. Så, vad göra då? En viktig sak tror jag är att redovisa det här på ett systematiskt sätt i den här redogörelsen för penningpolitiken. Att redovisa prognoser med fast horisont över längre tidsperioder och förstås också den period som, eller det år man just pratar om, så att det kommer fram. Sen tror jag också att det är viktigt, vilket man då gör i penningpolitiska rapporter ibland, att visa modellprognoser i den här redogörelsen. Hur har de modeller som har varit bra historiskt, hur har de varit jämfört med den här bedömningsprognosen? Varför avvek man och så vidare? Och förklara de här avvikelserna. Sen finns det då andra centralbanker som har kikat på det här. Hur arbetar man bäst med det här, liksom med prognoser inom en centralbank? Man brukar jämföra staff forecast som är då tjänstemännens forecast med det som blir den slutgiltiga bedömningsprognosen och så vidare. Så det är möjligt att man skulle kunna titta på det också framöver.
Jag kommer att till penningpolitiska verktyg då, så är det ett stort och viktigt område som förstås inte lämpar sig för 5 minuters kommentar då, men jag ska försöka genom att prioritera hårt. Och när man då inte kan sänka, inte vill eller kan sänka räntan mer och styrräntan, eller inte vill eller kan köpa mer statsobligationer, så återstår det inte så mycket verktyg för centralbanken. En viktig sak som är okontroversiell är då att man kan kommunicera att räntan ska vara låg länge med sin räntebana. Och så den är ju enkel så att säga. Därefter så blir det liksom genast mer kontroversiellt. Det finns olika typer av helikopterpengar som då är förbjudet att ge till staten. Men det finns andra, man kan ge till individer. Man kan också ge helikopterpengar till banker. Man kan låna ut till bankerna med en låg ränta, men ger dem en hög ränta när de själva sätter in pengarna hos Riksbanken. Det blir som en negativ bankskatt. Det här innebär ju en förlustaffär för Riksbanken förstås, som minskar det egna kapitalet och blir sannolikt mindre utdelning till staten och så vidare. Man kan också trycka pengar då för att förslaga valutan, som man gjorde nu när man fyllde på sin valutareserv, fast då i mycket, mycket större skala, och försöka öka den importerade inflationen. Och slutligen då så kan man då köpa privata tillgångar. Och här då så är det många som hör att det här är mer kontroversiellt. Och varför då? Jo, det är för att till skillnad från när man ändrar den riskfria räntan, så påverkas då fördelning och allokering, och även då att det ger offentliga finansiella risker. Man kan helt enkelt göra förluster. Och därför är det många som hävdar att det här gör då att det suddar ut skillnaderna mellan penning och finanspolitik. Och jag tänker då fokusera på de här privata tillgångsköpen då, som har varit i fokus. Och så Riksbanken själva skriver då så att det inte är normalt att köpa privata tillgångar liksom, utan det ligger oftast utanför centralbankernas verksamhetsområde av de här skälen som jag nyss har nämnt då. Och BIS då är inne på samma linje. De skiljer då tydligt på tillgångsköp som är då i normala tider och i kristider. Och under krisen nu då så passeras röda linjer. Många gick in och köpte privata tillgångar och liksom Riksbanken. Men det var då nödvändigt för att det skulle bli som en krockkudde för företagen. En av flera krockkuddar. Regering och riksdag har ju vidtagit också stora åtgärder förstås. Men sen då menar BIS att med den här omedelbara krisen är borta, när det är liksom, okay, nu har vi räddat finansmarknaderna. Så då kommer andra överväganden in. Då kommer de här andra sidoeffekterna in i beslutet. Och de säger då BIS att då gäller det att avveckla krisåtgärderna och särskilja dem från den vanliga penningpolitiken. Så frågan är då om man då ska vara både buyer of first and last resort eller omvänt. En helt central uppgift för en centralbank är att vara buyer of last resort, precis som man är lender of last resort när det är finansiell stress. Vi har ju finansiella marknader, men den reglering som finns innebär att det kan bli förtroendekriser där. Vi har byggt upp ett sådant system, och i att vi accepterar det så behöver vi ha en centralbank som kan korrigera det här marknadsmisslyckandet genom att när det är kris och ta på sig risker som ingen annan vill ha. En helt annan sak är ju då om man ska gå in på marknader när ränteläget och det är mer normala tider och köpa privata tillgångar. Och det är då, och det är det man vill då, öka tillgångspriserna och därmed efterfrågan och kanske inflationen. Och varför det är en röd linje då enligt bland annat BIS, det är ju på grund av de här sidoeffekterna som jag nämnde tidigare då. Så vad skedde här då under krisen? Det då togs väldigt många beslut både inom Riksbanken men även regering och riksdag. Jo, likt andra centralbanker då, så agerar ju Riksbanken föredömligt och föredömligt snabbt och beslutade då i mitten på mars att köpa säkerställda obligationer, och man utlovade även då att köpa företagsobligationer och företagscertifikat. Och de här riskpremierna då dämpades ju som vi ser här, men som sagt, vad som beror på vad är ju jättesvårt att veta, för precis samtidigt så agerar ju regering och riksdag som en försäkringsgivare och sa att vi kommer stå för den här krisen. Ni kommer få stöd att övervintra och så vidare. Så att det bidrog ju förstås också. Och
Vem som bidrog mest är ju förstås svårt att veta. Men ett samlat ekonomiskt politiskt paket kan man säga har bidragit till detta. Som hände sen då var att Riksbanken förberedde då köp av företagsobligationer. Och de anlitade en konsultfirma som då fick förlängt mandat. Och sen då 1 september så började man köpa företagsobligationer. Det som sen hände då var då att Riksbanken oväntat 26 november utökade de här tillgångsköpen. Jag tror det var från 500 till 700 miljarder, jag minns inte riktigt. Och riskpremierna följer direkt på det beskedet då. Och Riksbanken gjorde det här sistnämnda då, uttalat i penningpolitiskt syfte för att förstärka uppgången då i ekonomin. Och även då som har visats då av Stefan Ingves att den faktiska bolåneräntan har inte påverkat så mycket. Då bör man ha förstoringsglas. Men vad som har hänt är att den förväntade bolåneräntan om 5 år har minskat ganska mycket procentuellt sett. Den låg och pendlade mellan 3,5% innan krisen. Och nu har den varit nere och snuddat på 3% och nu är den kanske på 3,1 eller 3,2. Men procentuellt sett så har det skett en stor förändring i förväntad bolåneränta. Och det beror ju på bland annat Riksbankens åtgärder förstås. Det är ju själva syftet med dem. Men även då att reporäntan nu kommuniceras att den ska vara noll fram till utgången av 2024. Så det har ju förstås påverkat de här bostadsprisutvecklingen som vi har sett. Även om även andra faktorer har spelat in. Och vi kan också se att de här riskpremierna, och det här diagrammet visar just riskpremier jämfört med en statsobligation. Och då ser vi att innan krisen så var då riskpremierna högre än vad de är nu. Så Riksbankens åtgärder har då bidragit till att vi har lägre riskpremier nu. De kanske är högre än vad de var innan finanskrisen. Men innan finanskrisen var de sannolikt för låga. Finns det ganska mycket som tyder på. Men politiken har fått en effekt som säkert var avsett. Så vad kan ha legat i vågskålarna här av penningpolitiskt om man ska utvärdera de här utökade tillgångsköpen 26 november? Ja, då ska man kan säga då att man skulle då kunna hävda att ekonomin behöver lägre räntor. Vi behöver mer boost i ekonomin. Och vill vi inte sänka reporäntan så får man ut och köpa privata tillgångar. Om man då anser att privata tillgångsköp är som vilket penningpolitiskt verktyg som helst. Nu gjorde som jag köpen i uttrycken i penningpolitiskt syfte. Men man skulle även kunna ha finansiella stabilitetsargument. Man skulle kunna tänka sig att marknaden fortfarande var osäker på om Riksbanken skulle finnas där. Man kanske inte litade på att Riksbankens den här buyer of last resort-funktionen fungerade. Det kanske finns fortfarande kvarvarande marknadsmisslyckande och så vidare. Möjliga argument emot är ju då att marknaden, då när saker och ting har lugnat ner sig, bör få bestämma de här riskpremierna, vad som är en vettig riskpremie. Oftast agerar ju centralbanker på med den riskfria räntan. Andra argument emot är de här siloeffekterna som jag har nämnt tidigare. Sen har vi det här med att sänka reporäntan ifall det är mer effektivt. Hilde sa där att det inte var det. Jag har ingen klar uppfattning i den frågan. Jag vet om att det finns många studier som tyder på att en reporänta som är negativ fortfarande är effektiv. Men en annan argument emot är ju möjligen då när vi ser hur det går med tillgångsprisutvecklingen är att behöver ekonomin lägre räntor? Är det lägre räntor som svensk ekonomi behöver? Riksbanken har själva sagt i andra tillfällen, och jag håller med om det, att om det behövs mera stimulans i det här läget här framöver så är det finanspolitik ännu lämpligare då, det är en bättre mix. Och det har också utlovats då av regeringen att blir det sämre än vad de tror så kommer man stå där och fortsätta att hjälpa företag och individer. Och en ytterligare argument emot kan ju möjligen vara Riksbankens långvariga kommunikation kring risker just med tillgångspriser. Så slutsatsen för tillgångsköp då. Då tycker jag först då att, och det är en fråga då till Riksbanken, att Riksbanken då upphandlade då en konsult i brinnande kris för att förbereda de här köpen av privata tillgångar. Så givet det så förefaller man ju då inte varit redo att göra detta trots då att styrräntorna har varit noll under 5 års tid eller negativa så att säga. Så att den här situationen skulle kunna uppstå antingen av en djup lågkonjunktur eller av en sån här kris
var ju inte omöjligt så att säga, att förutse. Och i så fall tycker jag man kan vara kritisk, för att vara just last resort, det är Riksbankens viktigaste funktion. Akutbilen måste vara tankad och klar så att man kan trycka på knappen inom väldigt kort tid. Den andra frågan är ju om det behövdes en utökad närvaro på tillgångsmarknaderna när man gjorde de här utökade köpen 26 november. Riksbanken skriver själva att man då vid den här tidpunkten 26 november då hade man faciliteterna. Akutbilen var tankad och man kunde skala upp om det behövs och gripa in. För det är inte normalt att en centralbank varken lånar ut pengar eller köper på det här sättet som man har gjort, och så här, utan man agerar som länder eller buyer of last resort när det behövs. Och Riksbanken har också visat väldigt tydligt att man agerar. Man tar inte hänsyn till moral hazard när det brinner i knutarna, vilket jag tycker är bra, och så vidare. Och det här bidrar till stigande tillgångspriser. Och den stabiliseringspolitiska mixen kanske hade varit bättre och verkar också vara förberedd helt enkelt. Så om jag vänder mig till finansutskottet då, så tycker jag att den här redogörelsen av penningpolitiken också ska utökas med att Riksbanken uppskattar effekter av olika penningpolitiska verktyg för att just kunna göra en utvärdering. Hur mycket tror man att vissa olika åtgärder påverkar i slutändan inflationstakten relativt till, i det här fallet, av tillgångspriser. Så att det är, man kan försöka närma sig de frågorna, för det är just där vågskålen finns då. Och vad det gäller då elefanten i rummet då, det här med privata tillgångsköp, om det ska vara ett politiskt verktyg som vilket som helst, att vi kan köpa tillgångar eller vi kan sänka räntan eller något sånt. Det är ingen fråga för oss ekonomer eller tjänstemän att ta ställning till, utan det är ju en politisk fråga som politiker behöver ta ställning till. Slutligen då tänkte jag säga några ord om kommunikation och samspel. Penningpolitik handlar ju inte minst idag om kommunikation. Som jag sa tidigare så förväntas ju Riksbanken att räntan kommer att vara noll ända ut till 2024s slut. Vilket då innebär att sannolikheten för att det kommer en normal eller en hyfsat djup lågkonjunktur framöver är inte så osannolikt. Det är inte osannolikt alls. Och Riksbanken har då börjat kommunicera på ett bra sätt under det senaste året om policymix. Man har sagt då att man inte ska höja räntan om finanspolitiken blir mer expansiv, vilket i sig då gör finanspolitiken också mer effektiv, för att man då inte får en räntehöjning ifall man är mer expansiv. Man har sagt då att finanspolitiken är lämpligare än tillgångsköp när tillgångsköp gör i penningpolitiskt syfte. Förstås inte när det är den här krisen på finansiella marknader. Då måste man ju köpa tillgångar eller låna för att avvärja den krisen. Och man har också då varit tydlig med de här sista tillgångsköpen att det är i penningpolitiskt syfte. Och det underlättar ju samspelet med penningpolitiken, med finanspolitiken, för att politiker då ska förstå vad Riksbanken gör och varför, och eventuella åtgärder man själv kan göra. Det jag kan tycka då är att det hade varit bra om Riksbanken hade kommunicerat det här tidigare. Det har många andra gjort. Jag tror så här, att Riksbanken har en viktig roll i det här samspelet mellan penning och finanspolitik, och att göra finanspolitiken uppmärksam på att den måste vara förberedd. För som sagt, vi har haft nollräntor nu i ett halvt decennium, och att det kommer en lågkonjunktur, det behöver inte vara en coronakris, men en vanlig lågkonjunktur, så kommer ske, och då behöver finanspolitiken ta sannolikt en större roll för att vi har det här låga ränteläget. Så jag hoppas bara att Riksbanken fortsätter på den linjen de har börjat här, så tror jag att det kan bli ett bra samspel. Att Riksbanken står inför kommunikativa utmaningar är lätt att säga då, för att räntan som sagt den prognoserar vara noll, så man kommer få hålla på med sådana här okonventionella åtgärder som man har gjort under ganska lång tid nu. Och det är ju svårare att kommunicera dem än att kommunicera en reporänta. Och den här beskrivningen av det här lån till företag via banker, eller vad man nu ska kalla det, det visar tycker jag på en stor kommunikativ utmaning som Riksbanken har. Och det Riksbanken då sa här när krisen briserade, då sa man då att man lånar till företag och att det är gratis för bankerna att förmedla de här lånen till företagen, och att de här lånevillkoren var extra förmånliga och
väldigt generösa. Och att det här plockades av för att ta sig upp i media. Just att det var gratis att bara förmedla. Sedan då, när företagarna gick till sina banker, då, de som behövde, så fick de väl reda på hur det förhåller sig. Då, att Riksbanken lånar inte pengar till företag. Det stod även på de bilder vi såg idag. Det gör man inte. Det är ett helt annat finansiellt system. Och banker förmedlar inte Riksbankens pengar till företagen. De gör en sedvanlig kreditbedömning som förstås är mycket stramare nu i kris när krisen rasar utanför fönstret och man vet inte vilken betalningsförmåga de har. Och räntan är inte särskilt förmånlig. Det är en rörlig reporänta. Det är inga helikoptervillkor som andra centralbanker har gått in på. Vilket jag tycker är bra. Göran, jag ska be dig öka tempot lite grann för de sista bilderna. Ja, absolut. Toppen, tack. Ja, bra. Men det hade kunnat kommuniceras bättre. Så att ekonomins aktörer vet vad åtgärden innebär. Och då gör också att de litar mer på nästa gång Riksbanken eller andra myndigheter säger kommunicerar saker och ting. Och det är också viktigt för regering och riksdag. Så de förstår vad Riksbanken gör. För vilka effekter det får. Och ska vi se, vi kan köra på det igen. Så jag tycker då att Riksbanken ska ta fram ett nytt strategidokument. Nuvarande penningpolitiken i Sverige är då utdaterad. Vi är en ny värld. Jag tycker man ska vara ambitiös och försöka demystifiera penningpolitik. Att göra det så enkelt som möjligt, men göra det på ett ambitiöst sätt. Och det finns förlagor här med ett bra vokabulär och bra beskrivningar, både Bank of England och BIS. Och jag tycker att den kommunikativa målbilden ska vara att journalister ska kunna förstå och politiker ska kunna förstå och kunna anpassa sin politik men även kunna utvärdera Riksbankens arbete. Så min sista bild blir då att finansutskottet behöver vara aktivt här för att det här samarbetet ska fungera mellan Riksbank och finansutskott och riksdag. Och jag tycker då, jag har ett exempel på att utvärderingen av penningpolitiken behöver då ha ett bredare underlag för att kunna göra en ordentlig utvärdering. Jag tycker man ska efterfråga ett sådant strategidokument. I Riksbanksutredningen med den nya förslag till riksbankslag så valde ju Riksbankskommittén samtliga politiska partier att behålla utvärderingen inom riksdagen. Många andra länder så gör så här externt. Men det kräver då enligt min mening en mer ordentlig utvärdering än den som sker nu, typ dagens övning, av både penningpolitik och övrig verksamhet. Så det behöver då både resurser och tid. Och en lagstiftning då slutligen som för att främja samspel och utvärdering tycker jag borde innehålla en proportionalitetsprincip för att kunna väga saker mot varandra. Politiker behöver bestämma om privata tillgångsköp är som vilket verktyg som helst. En annan sak som inte ekonomer eller tjänstemän ska bestämma är då om krediter till banker utanför kristider ska villkoras till olika ekonomiska aktörer. Och jag tror det underlättar också om Riksrevisionen kontrollerar att lag efterlevnad från Riksbankens sida. För det är nog svårt för finansutskottet och riksdagen att göra. Så tack så mycket. Stort tack för det. Då ska ordet gå till vice riksbankschef Martin Flodén som ska få ge kommentarer på opponenternas synpunkter. Varsågod Martin. Tack så mycket för det och stort tack till Hilde och Göran för utförliga kommentarer. Och som ni förstår här nu med 40 eller 50 minuters synpunkter som jag ska sammanfatta eller ge svar på lite kort så kommer jag vara väldigt selektiv och försöka ge utrymme för mina kollegor att vid tillfälle också fylla i. Om jag börjar med frågan om vi borde ha sänkt räntan som framförallt Hilde var inne på men även Göran nämnde så verkar det som att vi är ganska eniga om att det fanns inget uppenbart skäl i varje fall eller starka argument för att sänka räntan under pandemin. Det som jag vill kommentera på där är att vår bedömning är precis som Göran också sa att vi hade kunnat sänka styrräntan och det hade fått en expansiv eller stimulerande effekt på ekonomin. Potentiella negativa sidoeffekter hade inte övervägt. Så att vi har valt att inte sänka räntan trots det. Och vi har ju erfarenhet av negativ styrränta i Sverige och har sett att det fungerar. Vi hade kunnat göra det igen.
Den större frågan som jag tycker att Hilde tar upp, som vi har brottats med i Sverige under de senaste dryga decenniet, är det här med hur finansiella risker ska vägas in i de penningpolitiska besluten. Och det är ju två olika egentligen frågeställningar, precis som Hilde säger. Gör vi det här under kriser? Och det är också den diskussion som Göran var inne på. Är Riksbanken lender of last resort och buyer of last resort? Ja, det har vi ju sett väldigt tydligt. Och det här är ju en traditionell uppgift för centralbanker att vara lender of last resort, stiga in på finansiella marknader och se till att det finns likviditet och att kreditförsörjningen fungerar på marknaderna under en potentiell finanskris eller en djup lågkonjunktur som annars hotar att bli en finansiell kris. Och under senare tid så har centralbanker då inte bara behövt vara lender av last resort utan även buyer av last resort, alltså att man går in och köper tillgångar. Och det här handlar ju om hur finansiella marknaderna har utvecklats under 1900-talet och fram till nu. Att det räcker inte med att vara lender av last resort. Det betyder inte att vi alltid kommer att gå in och köpa allting där det uppstår problem. Men när vi ser att det är viktigt för att hela samhällsekonomin ska fortsätta att fungera så har vi en roll att agera som buyer of last resort. Den andra delen av frågan är då om vi ser att det börjar bli en överhettning i delar utav ekonomin och som i Sverige då när det gäller hushållens skuldsättning och bostadsmarknaden. Ska vi då använda penningpolitiken för att försöka bromsa den utvecklingen? Här måste man ställa ett antal olika frågor. För det första, är penningpolitiken det mest effektiva verktyget att använda? Finns det andra mer riktade verktyg som fungerar bättre? Och där är ju vårt svar ja. Det finns makrotillsyn och det finns mer strukturella åtgärder som handlar om finanspolitik, skattepolitik och bostadspolitik i en mer bred bemärkelse. Det handlar också om vilket penningpolitiskt utrymme man har, vilket utgångsläge man har när det gäller till exempel förtroendet. Har man ett starkt förtroende för sitt penningpolitiska mål, för inflationsmålet? Har man som i Norge till exempel en historik där inflationen har varit både för hög och för låg och kanske snarast för hög under det senaste decenniet, så är möjligheten att använda penningpolitiken i det här syftet mycket bättre. I Sverige har vi brottats med för låg inflation under lång tid och vi har inte den möjligheten att då strama åt penningpolitiken och få en svagare ekonomisk utveckling för hela ekonomin och få en ännu lägre inflationsutveckling och samtidigt behålla förtroendet för inflationsmålet. Så att Norges bank, de har ju varit tydligare med liksom en handlingsregel där de bygger in reaktioner på man reagerar på finansiella obalanser som kan uppstå och utvecklas. Att göra det fungerar bara om man har den sortens inflationshistorik som man har i Norge. I Sverige är det mer situationsberoende skulle jag säga. Några kommentarer mer specifikt på Göran då när det gäller prognoser. Inflationens drivkrafter, ja det stämmer. Vi förstår inte dem fullt ut och vi förstår dem förmodligen sämre idag än vad vi gjorde eller vad vi trodde att vi gjorde för 20 år sedan. Det här är ju inte bara specifikt för Riksbanken eller Sverige utan det här är ju ett brett internationellt fenomen att inflationen har blivit låg trots en väldigt expansiv penningpolitik och låga räntor runt om i världen. Och den så kallade Phillips-kurvan verkar enligt många inte fungera som tidigare och så vidare. Så det här är ju definitivt någonting som vi brottas med tillsammans med många kollegor runt om i världen och försöker förbättra vår förståelse kring. När det gäller modeller och liksom vem ska göra prognoserna, hur mycket ska man lita på modeller och så vidare. Vi använder ju många olika modeller. Det är ju en bedömning i sig. Vilken modell ska man lita på och hur mycket? Men det allra viktigaste som jag vet att mina kollegor också har en stark uppfattning om är vem ska stå bakom prognosen i slutändan? Ska det vara en tjänstemannaprodukt eller ska det vara direktionens prognos? Jag vet att en del centralbanker har tjänstemannaprognoser, men det försvårar ju kommunikationen något enormt. Det är vi i direktionen som fattar beslut om penningpolitiken och vi kommunicerar planer för penningpolitiken framåt. Den penningpolitiken och de penningpolitiska planerna måste hänga ihop med en prognos som vi själva tror på. Annars har vi inte kommunicerat hela vår förväntansbild och vad vi baserar våra penningpolitiska beslut på. Så att det måste vara direktionen tycker jag som står bakom prognosen.
när det gäller verktygen. Och det här var ju en sak som egentligen både Hilde och Göran var inne på. Var vi redo? Hilde nämnde att vi kanske kunde ha reagerat snabbare. Ännu mer till. Jag är tvungen att komma här för att batteriet tog slut mitt i sändningen. Nu är någon som har mikrofonen på som får stänga av den. Robert, kan du stänga av din mikrofon? Tack. Kunde vi ha gjort tillgångsköpen snabbare i mars 2020 till exempel? Jag tyckte att vi alla reagerade väldigt snabbt i den här krisen. Både finanspolitiken, penningpolitiken och det gäller både Sverige och omvärlden. Och det är ju det här som har bidragit till att trots allt pandemins ekonomiska konsekvenser inte har blivit så stora och så negativa som vi trodde egentligen i utgångsläget. Vi var ju redan 12 mars tror jag vi fattade våra första beslut och sen några dagar senare kom vi med kommunikation kring stora tillgångsköp. Och bara den kommunikationen lugnade ju ner marknaderna påtagligt. Och i mitten av mars var vi ute och köpte stora mängder tillgångar. Det ser ju mindre ut i mars för att det var ju bara en halv månad där jämfört med april när vi hade ungefär samma köptakt. Göran undrar om vi var redo att vara buyer of last resort. Svaret är lite blandat skulle jag säga. Vi var ju väldigt snabba tycker jag med att utöka våra köp av statsobligationer som vi hade köpt tidigare. Men vi kom också väldigt snabbt in på andra tillgångsmarknader som vi inte hade köpt tidigare. Och det gäller framförallt bostadsobligationer men även företagscertifikat. Och dessutom kommunicerade vi att vi skulle köpa företagsobligationer. Så vi fick ju väldigt snabbt ett bra genomslag på marknaderna som lugnade ner sig. Sen stämmer det att vi anlitade en extern konsult, BlackRock, som skulle hjälpa oss att utforma de här ganska små då, köpen av företagsobligationer. Vi hade kunnat göra de köpen betydligt snabbare och tidigare. Vi hade nog kunnat börja redan i mars om det verkligen hade varit viktigt. Men jag minns att vi, åtminstone runt juni så kände vi oss ganska redo att göra sådana här köp. Men det stämmer samtidigt. Det är en marknad vi inte hade varit på tidigare. Det är en väldigt komplex och heterogen marknad. Det är svårt att ge sig in på den marknaden. Vi hade inte riktigt den kompetensen. Så hade vi gjort det tidigare så hade vi gjort det på ett mindre robust sätt. Och förmodligen på ett mindre rättvist och marknadsneutralt sätt. Så här var det en bedömning av att vi hade fått effekt av våra åtgärder och vår kommunikation. Och då var det värt att ta in mer kompetens på området och göra en bättre analys innan vi verkligen levererade på det löfte som vi hade gett redan i mars-april på den marknaden. Jag tror jag stannar där. Vi ligger redan efter. Stopp. Stort tack Martin för det. Nu har vi ungefär 38 minuter ska det här mötet vara avslutat. Vi har ledamöter i rummet och på länk som kommer att ställa frågor. Och för att det här ska fungera så tänker jag att vi kommer ta det 3 omgångar. Det är väldigt bra om vi som ställer frågor bara har en fråga var helst. Kanske riktar den till någon eller några i direktionen. Gör vi inte det så tänker jag att då är det upp till direktionen att fördela ordet lite. Alla kommer inte kunna svara på alla frågor om det här ska fungera, tror jag. Jag kommer att börja ställa en fråga. Därefter kommer Ingela Nyren Watz, Socialdemokraterna, ställa en fråga. Hon är på länk. Som ni var inne på så är det här är ett exceptionellt år som nu ni och den här redogörelsen gäller. Mycket har vi gjort för första gången. Vi som i det här rummet, finansutskottet, vi har för första gången fattat beslut om 500 miljarder ofinansierat på ett år. Liksom, en ny, säg någonting om den här krisen. Riksbanken har ju också gett sig in på nya områden som ni har nämnt. Och jag tänker ställa en fråga om företagsobligationerna. Jag tänker rikta mig till Anna Breman och Cecilia Skingsley. Vill gärna höra hur ni ser på den kritik som ni, även om det här inte är så stora belopp, eller det är ju gigantiska belopp, men i förhållande till vad ni gör för övrigt, så finns ju ändå en diskussion om stör det här marknadens funktionssätt till exempel. Var inte och är inte det här en överhettad marknad? Hur har ni resonerat kring det när ni ändå har valt att också ni och ger in på liten obruten mark här och göra detta nya med företagsobligationerna. Det ska jag väl höra er resonera kring. Och då lämnar jag ordet till Ingela Nyren Watz, Socialdemokraterna. Ja, tack så mycket och tack för intressanta dragningar. Och också tack till Göran och Hilde för värdefulla resta frågeställningar som vi kan ta vidare i finansutskottets fortsatta granskning. Min fråga hänger ihop
med Elisabeth Svantessons fråga. Jag behöver inte göra beskrivningen en gång till, men det har ju kommit kritik mot de omfattande köpen av inte minst bostadsobligationer. Och en fråga som väl inte kan vi inte vara utan under dagens utfrågning, det är ju den raka frågan ifall inte Riksbankens bostadsobligationsköp har bidragit till att vi blåser upp en fastighetsbubbla. Förutom det faktum att det kanske dessutom försvårar för ungdomar att komma in på bostadsmarknaden. Det är en bisak, men just frågan om ni har bidragit till att blåsa upp en fastighetsbubbla tycker jag känns angelägen att få svar på. Och min fråga går till Stefan Ingves. Tack. Så då börjar vi låta Cecilia Skingsley och Anna Breman svara på frågorna och sen får Stefan Ingves svara. Varsågod. Ja, men tack så mycket. Jag hoppas att jag hörs. Och, det är en väldigt bra och viktig fråga det här. Hur ser man på det faktum att vi gick in i företagsobligationsmarknaden på det sättet vi gjorde? För att förstå det så behöver vi gå tillbaka då till tiden mellan mitten på mars. Då. Och det var en utomordentligt besvärlig situation. Företagsobligationsmarknaden i Sverige, eller certifikaten om man inkluderade, står för ungefär en tredjedel av det svenska näringslivets kapitalförsörjning. Med andra två tredjedelar är det bankfinansiering. Och vi stod ju då i en situation där ett antal fonder stängde för uttag. Det här är ju en mycket omogen marknad, väldigt mycket orejtat. Och handeln är ju inte på något sätt transparent när det gäller prisbildning och hur man handlar. Nu har Finansinspektionen börjat ta en del initiativ för att det här ska fungera bättre, men då var det akut. Och det värsta var faktiskt inte att fonderna höll på att stänga, utan det värsta var att vad som hände på emittentsidan, där ett antal stora svenska företag konstaterade att om man inte kunde förlänga sina lån i den här marknaden så skulle de behöva dra på sina kreditlinor i svenska banker. Så vi såg en tsunami av kreditförfrågningar in till bankerna. Vi såg också stora försäljningar av bostadsobligationer, därför att om man inte kan sälja det som man sitter med men som inte är likvitt, ja, då säljer man någonting annat, och det är oftast bostadsobligationerna. Så vi såg också risken då för stigande svenska boräntor. Det här är inte ett läge då för att centralbank att vara passiv, så därför gick vi då ut beslutet att vi skulle in i den här marknaden. Och det är positivt nog så lugnade vi ner situationen, och vi har ju sen fått den situationen att räntorna då på företagspapper i vid mening har ju då sjunkit med över 100 punkter. Och skulle man försökt åstadkomma samma sak med reporäntan, ja, då hade det behövt bli 100 punkters räntesänkningar. Sen har det då kommit synpunkter på det här. Notera att de här synpunkterna kom först när vi alla var så att säga mera torrskodda, det vill säga efter sommaren, och vi faktiskt gjorde det vi hade sagt att vi skulle göra. Och det här är oerhört viktigt att man gör det som centralbank. Därför att man måste vara rädd om det förtroendet som vi har. Om vi säger att vi ska göra en sån sak så kan vi få en momentan effekt. Det här är en väldigt viktig del av penningpolitiken, att vi med kommunikationens hjälp kan åstadkomma omedelbara effekter. Men då måste man också hålla sitt vad man har beslutat om. Så summa summarum, det var nödvändigt att agera, och jag tror inte att jag har hört någon som inte tycker att det var nödvändigt att agera. Men att agera och sen backa på det löftet, det hade nog varit ännu värre. För det betyder att i nästa kris så skulle ingen lita på oss om vi försöker upprepa den här övningen. Och det sista jag skulle vilja säga, det är de som har synpunkter på det här måste faktiskt redogöra vad hade varit ett bättre alternativ och vad hade kunnat ge samma stora goda utväxling som det vi lyckades åstadkomma. Så jag tror att det var rätt, och jag tror att vi kommer behöva göra det igen om samma situation uppstår i framtiden. Tack. Tack för det. Anna Breman, varsågod. Tack så mycket. Jag vill börja med att komma tillbaka till det du sa, Elisabeth, att det här var en exceptionell kris. Och det som hände, det var att företag som var väldigt livskraftiga, gick väldigt bra. De drabbades av en helt oväntad chock, en hälsokris som riskerade att dra ner oss i en ekonomisk kris och till och med en finansiell kris. Och det som hände, som ni har sett på bilderna idag, det var ju att räntorna steg kraftigt då på företagsobligationer och även andra typer av obligationer. Och hade inte vi agerat, då hade ju företagen i den här krisen
mött stigande, kraftigt stigande räntor. Och som Cecilia poängterade, idag i Sverige en tredjedel av företagens finansiering som kommer via företagsobligationsmarknaden. Och jag kommer repetera lite det Cecilia sa, men jag vill ta en sak som hon inte nämnde, och det är att det som hände då när företagsobligationsmarknaden inte fungerade, det var ju att företagen gick till sina banker och drog på sina kreditlinor. Och det här är de största företagen, de med högst kreditvärdighet. Och bankerna i den här krisen, och det syns även i datan, de vill ju framförallt låna ut till de företagen som är mest pålitliga. Det gör att eftersom det finns en begränsad mängd de kan låna ut, då drar de ju ner på utlåningen till små och medelstora företag. Så en sak som vi hade med oss här, det var att om inte vi går in och stöttar den här marknaden som är en tredjedel av företagens finansiering, då kommer det minska möjligheten för små och medelstora företag att få den finansiering som de behöver för att övervintra den här krisen. Och den här kombinationen av att köpa företagsobligationer och att vi även hade det här andra programmet med utlåning till banker för vidareutlåning till företag. De två tillsammans gjorde att vi kunde se till att de här företagen som var livskraftiga och som fortfarande är livskraftiga idag fick det stöd de behövde. Hade vi inte gjort det, då hade det varit betydligt svårare för små och medelstora företag att få den finansiering som de behövde. Så det är en viktig aspekt i det här tycker jag. Sen vill jag också säga att vi tar ju många hänsyn i det här programmet. Vi det är väldigt lite, det som ni såg på Stefans bild, det handlar om 1% om man jämför med köpen av statsobligationer, bostadsobligationer och kommunobligationer som är större. Så det har varit ett väldigt effektivt instrument. En väldigt små köp har lyckats stabilisera en marknad som är viktig för konkurrenskraftiga svenska företag. Tack. Tack för det. Lämnar ordet till Stefan Ingves. Tack och tack för frågan om bostadsobligationer. Ja, lite upprepning till vad jag sa tidigare. Bostadsobligationsmarknaden, det är den största delen av obligationsmarknaden i Sverige. Under de omständigheter som rådde under våren för ett år sedan, då gällde det att ta hand om svensk ekonomi på bästa sätt. Om det då i någon mån finns någon slags en viss negativ effekt av det, därför att bostadspriserna, vilket vi vet nu, kom att stiga, och det var ingenting som vi kände till då. Ja, då är det inte orimligt att köpa bostadsobligationer, därför att hela det svenska finansiella systemet hänger ihop så länge bostadsobligationsmarknaden fungerar. Och skulle den inte göra det, då blir det bekymmer för enskilda hushåll. Det blir bekymmer för bankerna och det blir bekymmer i svensk ekonomi. Då har man att välja mellan att se till så att den marknaden fungerar givet de omständigheter som rådde då, eller sätta sig med armarna i kors. Att inte göra någonting hade varit fel beslut enligt mitt sätt att se det. Nu med facit i hand så vet vi att bostadspriserna har stigit. Men vi vet ju också att vi lyckades med att hålla räntorna låga. Så att i det avseendet så är det ju inte så att det finns någon enorm räntesänkning här som har, så att säga, puffat iväg bostadspriserna upp till den nivå som de nu har hamnat på. Och det betyder då att i svåra tider så har man svåra val att göra. Och då gäller det att hålla igång svensk ekonomi på bästa sätt. Men väl medveten om att när det görs, och detsamma gäller ju mycket av den ekonomiska politiken, oberoende av om det är vi eller någon annan som fattar besluten, det bygger på kort sikt på att man bygger upp mera skuld för att hålla igång efterfrågan. Och det innebär att då vet vi också att den frågan ska hanteras längre fram på något sätt. Så att liksom i det avseendet så kommer då frågeställningen tillbaks. Och sen är ju inte penningpolitiken i vid mening särskilt väl lämpad att hantera, låt oss säga, de förmögenhetseffekter som diskuteras på annat håll. Men det finns ju gott om andra verktyg som man så här långt har undvikit att använda när det gäller att hantera de olika frågorna som finns på bostadsmarknaden. Tack. Tack för det. Då ska vi släppa in Oscar Sjöstedt, Sverigedemokraterna, som finns med oss på länk. Varsågod, Oscar. Tack så jättemycket, Elisabeth. Och jag dröjer mig kvar lite grann på fastighetsmarknaden och på bostadsmarknaden och fortsätter lite grann på Ingelas tema där. Även om vi fick väl delvis svar då av riksbankschefen. Men det är ju uppenbart så att vi har ju haft en tämligen stark utveckling på fastighetsmarknaden. Alltså vi pratar
åtminstone 15% på bostadspriserna på årsbasis då, och så mycket som 20 eller därutöver till och med procent då på villapriserna. Och vi fick ju ett resonemang inledningsvis då av Riksbankschefen att det kanske är så att mycket konsumtionsutrymme har, så att säga, eller man har inte kunnat konsumera väldigt många saker i termer av resor eller för den del fastigheter utomlands och så vidare. Därför konsumerar man istället då boende, om man uttrycker sig på det sättet, och det skulle förklara den här starka utvecklingen. Och sen så att då villapriserna har gått upp mer än bostadspriserna, det är väl högst sannolikt en direkt effekt, en coronaeffekt så att säga. Men i alla fall, den här påtagliga uppgången, alltså går det att säga hur mycket så att säga, på ett ungefär då, som så att säga, fundamenta, alltså regelrätt och underliggande utbud och efterfrågan, samt hur mycket som i sin tur då är hänförligt till penningpolitiska åtgärder. Och då tänker jag såklart då på de här tämligen omfattande stödköpen av bostadsobligationer. Vi pratar ändå storleksordningen 300 miljarder kronor där någonstans i det här radet. Och frågan är då till Riksbankschefen eller någon annan som känner sig manad i direktionen givetvis, alltså, om det är så att en stor del av prisuppgången går att förklaras utav stödköpen, samt då om, det är alltså två om det finns en risk för överhettning på bostadsmarknaden, hur motiverar man i sådana fall fortsatta stödköp utav just bostadsobligationer? Tack så mycket. Tack för det. Då är det Emil Källström, Centerpartiet, som ska ställa sin fråga. Under tiden får väl direktionen prata ihop sig lite grann om vem som ska svara på frågan. Jag tror att Per Jansson har skrivit i kommentarsfältet, men vi överlåter nu ordet till Emil Källström. Tack så mycket för det, och tack för intressanta dragningar. Det har ju också ställts nu flera relevanta frågor om vad som gjorts respektive inte gjorts under det senaste året. Så för att undvika upprepning så kommer min fråga handla om lite mer om framtiden. För parallellt med krishanteringen världen över så har ju framförallt USA gått i något av ett nästa skede med en mycket expansiv finanspolitik, och expansiv på ett sånt sätt som det är inte bara här och nu, utan det är expansiva planer som gäller flera år framöver. Det förs ju nu en diskussion om huruvida detta är också en penningpolitisk game changer, och att det är så pass expansivt att det slår över på räntenivåerna och så vidare. Så här skulle jag vilja höra hur diskussionerna i direktionen går. Jag riktar min fråga till Henry Olsson och kanske riksbankschefen. Då ska vi se. Hur kan vi börja med riksbankschefen får fördela ordet här. Ja, då tar vi först Per och sen Henry. Ja, på Oskars fråga om bostadspriserna. Det är ju väldigt svårt att med precision dissekera det här och komma fram till skattningar av exakt hur mycket har penningpolitiken bidragit och hur mycket har andra saker bidragit. Men på det generella planet kan man ju säga det att penningpolitiken, i den mån den spelar roll då i det här sammanhanget, så kommer ju effekterna i förlängningen via effekter på inkomster och räntor. Och då är det ju tydligt, som också Stefan och andra här har betonat, att när man tittar på inkomstutvecklingen och ränteutvecklingen, då är det ju väldigt svårt att ur den få fram en rimlig förklaring till den kraftiga uppgång vi har sett i bostadspriserna. Oskar, du sa själv, tror jag, att de ökade ju från en 4-5% i årstakt före pandemin upp till en 15% om vi då tittar på både bostadsrätter och villor, och ännu värre för villorna. Och det går helt enkelt inte att med rimliga verktyg komma fram till att det här skulle komma från effekter av penningpolitiken som går via inkomster och räntor. Räntorna har ju legat ungefär stabila. Och det är klart att det har ju i någon mening stött bostadsmarknaden, men kan inte vara förklaringen till den här kraftiga uppgången. Jag tycker vi har en väldigt intressant fördjupningsruta i den senaste penningpolitiska rapporten, där vi bland annat konstaterar just detta om inkomster och räntor, att det inte räcker till. Och sen spekulerar vi lite i vad det då kan tänkas vara för åtgärder, som jag själv tycker är rätt så övertygande. Och en komponent där, som Stefan också var inne på, är ju det här tvångssparandet som vi har haft. Och det innebär ju då att man så att säga har varit förhindrad att
genomföra viss konsumtion och då har man konsumerat det som har funnits till hands och bland annat är då bostäder en sån komponent. Sen en annan viktig faktor vi pekar på där är ju preferenseffekter. Alltså man kan ju se då att under pandemin så har ju hemarbetsplatsen uppvärderats. Och inte bara så att säga en efterfrågeeffekt utan också från utbudssidan förmodligen. De som redan har bott på ett bra sätt där det har funkat bra med hemarbete, de har varit mindre villiga att sälja sina hus. Så det har klämts från båda hållen. En ökad efterfrågan såväl som ett minskat utbud på grund av sådana här ändrade preferenser. Och säkert har det varit så att det har varit viktigt i sammanhanget att folk liksom kan se att även om det blir en normalisering efter pandemin så kommer vi säkert inte att gå tillbaka till det vi hade före pandemin. Alltså ett visst inslag av mer flexibilitet i arbetsplatsen kommer säkert att bli bestående här. Och sen pekar vi också på ytterligare en faktor, det är det här på arbetsmarknaden. Att den har drabbat visstidsanställda hårt där unga och utlandsfödda är en stor grupp. Och det är människor som redan från början hade en svag ställning på bostadsmarknaden medan tillsvidareanställda som är rimligen har bättre så att säga, förutsättningar att vara aktiva på bostadsmarknaden, där har sysselsättningen påverkats betydligt mindre. Så där har vi ett antal förklaringar tror jag som spelar stor roll och det är ju också rimligt när vi ser samma mönster i många olika länder, det är ju inte bara Sverige. Att de här faktorerna känns ju rimliga att de kan verka så att säga brett i många länder. För de hänger alla ihop då intimt med hur pandemin har påverkat det här. Så det är, tror jag, viktiga faktorer att beakta i den här diskussionen. Tack. Då släpper vi in Henry. Varsågod. Tack så mycket. Jag hoppas att jag hörs och syns. Emils fråga är väl egentligen tolkaren som... Vad väntar runt hörnet? Vi har det senaste året varit väldigt upptagna av det som händer här och nu. Men det finns naturligtvis alltid väldigt goda skäl att fundera kring vad som väntar. Den kraftiga finanspolitiska expansionen i USA är ju någonting som jag tror kommer att påverka oss mycket framöver. Jag tror att den ekonomiska aktiviteten runt om i världen kommer att stiga. Vi har ju redan nu sett att världshandeln har studsat tillbaka och världshandeln av varor ligger ju på en högre nivå idag än vad den gjorde före krisen. Industriproduktionen runt om i världen har också ökat och väldigt kraftigt. Och vi ser ju redan nu tecken på att kostnadstrycket runt om i världen har börjat stiga. Kostnader för containrar och containrar som är på fel ställe på jordklotet och så vidare. En annan viktig faktor att fundera över inför framtiden det är ju faktiskt att under 2020 så fanns det en relativt nära samvariation mellan pandemin och ekonomin. Och inte bara i Sverige utan runt om i världen. Det här sambandet är ju mycket svagare under detta år. Vi ser ju att ekonomin går jättebra och verkar vara liksom helt oberoende av pandemins utveckling eller i alla fall väldigt lite beroende. Marknadsekonomin i sig är ju oerhört finurlig och vi har ju haft mängder med ekonomiska aktörer som på olika sätt och vis under det här året har anpassat sin verksamhet till de förutsättningar som ges. Och det har ju varit väldigt viktigt inför framtiden. Jag tycker att om man ska leta efter framtidsspaning här så är det här någonstans man ska titta. Man ska titta på de tecken som finns till ytterligare ökad tillväxt, till tecken på kostnadstryck och så vidare. När detta verkligen slår igenom, det är oerhört svårt att veta. Men jag sticker ut hakan lite grann och så säger att jag tror att vi inom de kommande åren kan se en helt annan utveckling och mycket bättre utveckling, både vad gäller handel, ekonomisk tillväxt. Men också kan det bli så att kostnadstrycket runt om i världen kommer att öka på ett sådant sätt. Så att den väldigt låga inflation som vi upplevt under de senaste åren, kanske att vi kommer att kunna lämna det här till tillståndet. Prognoser är ju alltid jättesvåra.
Det vi egentligen gör när vi håller på och gör prognoser, det är att vi tittar på de historiska sambanden som finns, och så säger vi att om detta upprepar sig, ja, då kommer det bli på det ena eller det andra sättet. Men det var ju ingen som kunde prognostisera pandemin, och jag tror att stora viktiga strukturförändringar i världsekonomin, ja, de är också oerhört svåra att prognostisera. Vi kan leta efter tecken, early warning eller så vidare, och just nu så tycker jag att det finns en del tecken som faktiskt pekar mot något bättre tider. Jag stannar där. Tack för det. Nu har vi tre ledamöter frågeställare kvar. Vi börjar med Ulla Andersson, Vänsterpartiet, som är här i salen. Tack så mycket och tack för intressanta dragningar och inledningar. Också uppskattar att opponenterna har fått utrymme. Det var något som Vänsterpartiet tog initiativ till en gång i tiden. Jag tänkte fortsätta på det här med bostadsmarknaderna. Det var ju ändå, skulle jag vilja säga, ganska tidigt i krisen som bostadsmarknaden lugnar ner sig, så att säga. Och sett i backspegeln så var det ju tydligt så. Ändå fortsatte ju de här obligationsköpen och pågår än idag. I den utvärdering som finns så finns det ju ingen analys av konsekvenserna för den finansiella stabiliteten av de här stödköpen. Och jag skulle vilja höra opponenternas kommentarer kring det. Och hur man ser liksom på de här stora innehaven de som nu är, och med den höga skuldsättningen som råder i Sverige och därmed den påverkan det har på den finansiella stabiliteten. Min andra fråga är att blicka lite framåt också. Vi har en rekordhög långtidsarbetslöshet, och jag skulle vilja höra lite kommentarer kring hur Riksbanken ser på det och eventuella liksom policyimplikationer för Riksbankens del. Väldigt orolig utveckling. Tack så mycket. Tack för det. Och så lämnar jag ordet till Jakob Forssmed, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack för det och tack för intressanta och bra dragningar. Jag tänkte haka i lite grann den fråga som Elisabeth Svantesson ställde. Hon ställde ju den mer principiella frågan, så att säga, kring köp av företagspapper. Och där tycker jag att ni argumenterar bra för varför det var rimligt att göra och vilka effekter som, vilka argument som ligger bakom och vilka effekter det kan ha fått. Men däremot tycker jag det finns skäl att diskutera lite kring genomförandet av de här köpen. Martin Flodén sa ju att vi hade kunnat köpa företagsobligationer tidigare om vi hade bedömt att det har varit nödvändigt. Men vi väntade, så att säga, för att kunna göra mer robusta köp. Och det är klart att då väntade man också tills att företagsobligationsmarknaden fungerade bättre igen. Och det kan naturligtvis hänga samman med kommunikationen från Riksbanken om att man skulle ge sig in på den marknaden så sent som då i september, när också emittenterna hade kommit tillbaka och börjat emittera mer obligationer igen. Men om man tittar på hur Riksbanken agerade i relation till företagscertifikat, så köpte man ju företagscertifikat i relativt stor mängd under våren när man inte köpte obligationer. Men det slutade man med då under hösten. Men samtidigt konstateras ett staff memo att företagscertifikatmarknaden, den återkom inte alls i samma utsträckning som företagsobligationsmarknaden. Så då framstår ju, så att säga, utifrån som lite, ja, att det krävs i alla fall en argumentation och en förklaring till varför man gav sig in på företagsobligationsmarknaden men liksom lämnade företagscertifikat när den förra fungerade bättre än den senare, givet den övergripande argumentationen kring varför man överhuvudtaget ger sig in på de här marknaderna. Sen så finns det naturligtvis, så att säga, de fungerar olika bra, och det har ju också inte minst Cecilia Skingsler gjort för här, problemen som finns på de här marknaderna generellt sett. Men det är liksom en annan fråga. Så det är min fråga till den som känner sig manad. Några var nämnda, någon av er kanske. Alla kan nog känna sig manade, men vi ska se lite senare. Snart ska vi släppa in svaren. Men Mats Persson, Liberalerna, ska också ställa sin fråga. Sen är vi klara med frågeställningarna. Tack så mycket och tack så väldigt mycket för en bra presentation. Jag har en mycket konkret fråga, och det handlar om de här stöden som nu under krisen förmedlades ut till banker som i sin tur skulle förmedlas vidare till företagen. Och syftet är ju att hålla upp sysselsättningen med hjälp av ökad likviditet ut i företagssektorn.
Ni har beslutat om en ram på 500 miljarder och det har utnyttjats ungefär 165 miljarder. Och om det är så att säga, ett bra resultat eller ett inte bra resultat, det är det ingen som vet. Men jag tycker, vilka lärdomar och erfarenheter drar ni utifrån den erfarenhet ni har av den här typen av stöd för framtida kriser? Fungerar de? På vilket sätt kan den typen av insatser bli bättre i akt och mening att få ut pengarna till företag så att vi kan hålla upp sysselsättningen? Så vilka erfarenheter och lärdomar drar ni från den insatsen, från det verktyget nu i backspegeln ett år senare? Tack för det. Då är det tre frågeställare som ska få svar och vi har en 10 minuter ungefär kvar. Jag vet att Henry Olsson gärna vill svara på någon fråga. Jag vet inte om ni ser några andra där. Stefan Ingves, om du ser någon annan som... Ska vi börja med Henry och sen får ni... kan riksbankschefen få fördela ordet eller själv ta det som han vill. Jag tror att Anna Breman också har anmält att gärna svara på frågan. Ska vi börja med Henry Olsson? Kan vi börja... Nu har jag förstört ordningen? Med Martin... Och sen tar vi Cecilia och sen kan jag ta det sista. Jo, men när det gäller företagscertifikat och företagsobligationer. Företagscertifikat, för de som inte känner till det, det är egentligen samma sak som företagsobligationer, men det är kortare löptid. Det är uppdelat i två olika marknader. Och det är inte så att vi har lämnat den marknaden, utan vi finns kvar där och vi erbjuder oss fortfarande att köpa i auktioner. Men vi har ett lite annat köpförfarande där. Det som har hänt är att säljarna har övergett oss, så att säga, för att de gör hellre sina affärer på marknaden. Det beror på hur vi har ju utformat vårt program där mer som en backstop för att sitt... Så det är ett annat sorts program som fortfarande finns kvar. Så det är marknaden som själv liksom har löst problematiken, skulle jag säga. När det gäller här med utvärdera våra lån till banker för vidareutlåning till företagen, så det stämmer ju att det är ju bara 165 miljarder kronor som har utnyttjats av 500 miljarder. Det är ju väldigt mycket som har utnyttjats. Så det här med 500 miljarder, det var ju någonting som vi bestämde väldigt snabbt i mars 2020. Och vi sa att vi måste sätta någon sorts tak, men vi tar ett väldigt stort belopp. Vår ambition var ju inte att allting skulle utnyttjas. Det var inte vår förhoppning heller. Så att jag ser absolut inte som ett misslyckande att allt inte är utnyttjat. Sen är frågan hur viktigt har det här varit? Och det är jättesvårt att fråga på. Det här kopplar lite tillbaka också till Görans önskemål om att vi ska utvärdera varje åtgärd separat. Det är extremt svårt, för de här åtgärderna har vi inte gjort så många gånger. Och nu gjorde vi allting samtidigt. Och det gjorde vi medvetet, för vi visste inte vad kommer att vara viktigt, vad kommer att fungera. Då är det bäst i en kris, tycker vi, att agera brett med många åtgärder samtidigt. Det gör ju också att det blir väldigt svårt att utvärdera. Om vi hade tagit bort en bit här, hur hade det då fungerat? Det vet vi inte riktigt. Vi har inte sett några tydliga problem med det här programmet, så vi är nöjda med hur det har fungerat. Men vi kan inte vara särskilt mycket mer precis än så. Jag stannar där. Då ska vi se. Nu har riksbankschefen och jag gett ordet lite olika personer. Men jag tror att Cecilia Skinkley skulle svara kort. Och jag ska också släppa in opponenterna så ni är beredda också för att svara på Ullas fråga. I alla fall vet att Göran Hjelm fick en fråga av Ulla. Jag lämnar ordet vidare eftersom Martin har givit det precis till svaret jag skulle ge om köpeprocessen. Tack. Då släpper jag in Anna Breman och sen Henry Olsson. Tack. Jag vill svara på Ullas fråga om långtidsarbetslösheten. Och det jag tycker är väldigt viktigt att ta med sig, det är ju det du säger, att vi ser att arbetslösheten är fortfarande kvar på en hög nivå och då framförallt då långtidsarbetslösheten fortsätter att stiga. Och det här är ju väldigt oroväckande. Och det jag vill betona i det här är att den återhämtning som har kommit igång och som är mycket välkommen, den är fortfarande väldigt tudelad. Det är ju global handel som har återhämtat sig och det gynnar svensk export som går riktigt starkt nu. Och det är det som drar ekonomin. Men vi får inte glömma bort de här sektorerna som hotell, restaurang, allt som är nära turism, detaljhandel som fortfarande har det oerhört tufft. Om man tittar på en del av tjänstesektorerna, där ligger de fortfarande 30% under förkrisnivå. Och de sektorerna som fortfarande har det väldigt tufft, det är de som är sysselsättningsintensiva. Det är de som anställer många av de som har blivit arbetslösa under den här krisen. Och det är det som gör att om man tittar på Riksbankens politik så är det viktigt att vi har en uthållighet nu. För om vi snabbt skulle börja dra tillbaka våra åtgärder, ni får komma ihåg att det som är förväntningarna på Riksbanken, det är ju prissatt i marknaden. Skulle vi snabbt dra tillbaka de här åtgärderna, då skulle vi se snabbt stigande räntor. Och det skulle då drabba de här
branscherna som faktiskt inte har fått en chans att återhämta sig. Och det skulle förmodligen göra att arbetslösheten byter sig kvar mycket längre på de här nivåerna. Så att det här är en utveckling som är oroväckande, och det är just därför vi behöver se en återhämtning i hela ekonomin innan vi kan säga att de ekonomiska effekterna av den här krisen helt är över. Så arbetslösheten är väldigt viktig, för den är viktig också självklart för inflationen och att vi ser en uppgång i inflationen på sikt. Tack. Stort tack. Henry Olsson, varsågod. Tack. Jag tror att som vanligt när det gäller långtidsarbetslöshet så handlar det också om arbetsmarknadspolitiska åtgärder. Och det handlar om utbildning och kompetensutveckling. Och här vill jag säga att vi har ett dilemma, därför att jag tror att de som skulle behöva utbilda sig mer, de är väldigt beroende, de är inte alla studievana, och jag tror att de är väldigt beroende av att fysiskt kunna komma till någon form av utbildningsanstalt. Och dilemmat är ju att det är svårt under pandemitider att anordna den typen av utbildningar som de här långtidsarbetslösa behöver. Det skulle bli mycket enklare när restriktionerna som påverkar utbildningssystemet, när de försvinner. Då kan vi göra mer för de långtidsarbetslösa. Slut. Tack för det. Göran Hjelm, varsågod. Ja, just det. Ullas fråga där. Jag uppfattar den som två delar då. Och i min så att säga, ekonomvärld i alla fall, är det här ganska okomplicerat tycker jag, eller okontroversiellt det här. Och man behöver skilja på det, att det som gjordes inledningsvis att köpa, och som Cecilia är inne på, att utlova att man ska köpa, det liksom är ju helt okontroversiellt. Om man ska fullfölja, det kan ju vara så att man, när man väl ska köpa så är räntorna nere, men det är för att man har lovat det, så det är klart man ska fullfölja det. Så det enda som är kontroversiellt, som man kan ha olika uppfattningar om, är ju om man då ska fortsätta att utöka det här. Det är det som är själva frågan. Det som händer 26 november, om man ska vara mer specifikt. Så att det andra tror jag ingen, och det tror alla vill, att Riksbanken ska vara länder och buyer of last resort. Så det tycker jag är okontroversiellt helt enkelt. Det andra saken är med utvärdering. Ja, och jag försökte peka på ett antal olika utvidgningar av den här penningpolitiska redogörelsen som kan göra, som kan underlätta utvärdering. Och det är som Martin sa, det är inte lätt på alla håll och kanter, men att inte ens visa förväntad bolåneränta som tror jag liksom, och istället kanske hänvisa till så att man har uppskjutit konsumtion i ett år för ett fastighetsbeslut som kanske räcker 20 år framåt. Jag tror man behöver ha båda sakerna där, och då kan man ju använda generella skattningar på vad ränteförväntningar brukar innebära och så här, och hur det kapitaliserar på huspriser så att säga. Och det är som Stefan säger också, att det finns liksom framsidor av en åtgärd, och så finns det även sidoeffekter och så vidare. Och båda behöver diskuteras så att säga, och lyftas fram. Så jag tror i allmänhet ja, man bör utvärdera mer, ja. Tack för det. Jag ska säga, Hilde Björnland, vill du också svara på Ullas fråga? Jag uppfattade frågan till att diskutera den företagspappren i förhållande till bostadsmarknaden. Och hvis jag förstod det riktigt, så jag tror jag vill svara på följande måte, att jag tror problemet är lite mer sammansatt. Låt oss säga att den exponering mot det är det som har drivit bostadsprisen upp så pass mycket. Vi ser ju detta i alla land som har flexibel pengepolitik och lave räntor, att boligmarknaden har blivit drevet så pass mye opp, og jeg tror det er riktig slik som vicentralbanksjef Martin Flodén også sier, at hensikten her er jo å øke belåningen. Så sånn sett, så enten det går via lave renter eller bostadsmarknadens papper, så er hensikten å aktivere lånetiltakene. Når det er sagt, så har jeg også lyst til å si at vi ser jo at noe sted, altså sparingen har økt, og noe sted må man sette pengene, og det er ikke bare boligmarkedet som har økt, men alt som har med boliger, opphusning, investeringer, alt det har skutt i været, så bedrifter som har levd på opphusning av boliger i denne perioden har jo også fått en stor renessanse. Så jeg tror nok at kombinasjonen av tiltak, samtidig som det at samfunnet har vært nedstengt og noen steder brukte man pengene, man fikk ikke reist, det er det som har vært utslagsgivende. Fremover så blir jo selvfølgelig utfordringen at bostadsmarkedet
är fortsatt högt och så har man ledighetsproblemet som är medan. Stort tack! Då börjar vår tid gå mot sitt slut. Vill Stefan Ingres avsluta med något eller var någonting du... Väldigt kort då. Om det är så att man har ställt ut ett löfte och det har effekt, då ska man fullfölja det löftet. Annars så får det ingen effekt och det kommer många att minnas länge. Så att det måste gå att lita på en myndighet i sådana här sammanhang. Det är det ena. Det andra är att precis på samma sätt som under bankkrishanteringen i början på 90-talet så fördes det då en diskussion om när ska alltihop avvecklas. Precis den frågeställningen som vi har här idag. Det är ingenting som man experimenterar med och ser om det fungerar. Utan man avvecklar sådana här åtgärder vid en sådan framtida tidpunkt så att det är uppenbart för alla att det betraktas som en icke-till-icke-händelse. Därför att saker och ting har rättat till sig. Och det leder till att då får man alltid kritik från någon som säger att det borde ha gjorts tidigare. Men det är inte ett experiment som vi ska göra. Därför att det är alldeles för farligt att göra det experimentet. Tack. Stort tack Stefan Ingves och tack till hela direktionen för era svar på alla våra frågor. Tack för kommentarer. Tack också till opponenterna, både Hilde Björnland och Göran Hjelm, för era insatser här idag. Så från hela utskottets vägnar, alla ledamöters vägnar, vill vi tacka er. Det är ju minst sagt ett intressant år och när vi ses här nästa år och gör samma sak får vi se var vi befinner oss. Stort tack och så avslutar därmed sammanträdet. You are the only participant in the conference.